Då får vi säga varmt välkomna och hälsa Susanna upp. Tack. Rubriken är då arbetsmiljö och utformning av aktivitetsbaserade flexkontor. Varsågod, Susanna. Tack så mycket och tack så mycket för inbjudan. Och härligt att vara här. Som första talare måste jag ju ta den här obligatoriska frågan. Hur många är det här som arbetar på ett aktivitetsbaserat flexkontor? Okej. Kanske så där 13% mellan tumme och pekfinger, och det är nära riksgenomsnittet, det återkommer jag till. Och en fråga nummer två, hur många här kommer att flytta till aktivitetsbaserat flexkontor? Det är en hel del. Mm. Jag förstår att ni är här och det är jätteroligt. Som sagt, jag heter Susanna Toivonen. Jag finns på Mälardalens högskola och Stockholms universitet som forskare. På Stockholms universitet har jag också jobbat eller varit verksam som skyddsombud. Och jag har också varit i byggsvängen i 3 år. Jag har jobbat som forskare på utvecklingsavdelningen hos ett av våra stora byggföretag. Så där, de här tre perspektiven har jag med mig i det här fältet. Och på byggföretaget var jag då i början av 2010, och det var då den här stora trenden som vi också ska få höra om idag. Det var då den här stora trenden rullade in. Och sen dess har jag följt utvecklingen inom forskningen och på kontorsmarknaden, hur det har sett ut vad gäller aktivitetsbaserade flexkontor. Och till min glädje måste jag konstatera att flyttprocesser och debatten i allmänhet är mer nyanserad idag än den var i början av 2010, då det mera var som en masspsykos. Allt som skulle man flytta till ett nytt kontor, då var det aktivitetsbaserat, och det skulle man inte överhuvudtaget frågasätta. Idag är det mer nyanserad debatt, och det är det är också till följd av att forskningen inom det här fältet har ökat rätt så rejält. Så det finns en hel del intressant forskning. Här finns flera forskare idag. Och det är en tvärvetenskaplig forskning, och mera forskning behövs. För att det här är viktiga frågor som påverkar allas arbetsliv. Då ska vi se. Så där. Det som jag kommer att säga idag, det finns i den här publikationen, kapitel 6 i den här publikationen som Arbetsmiljöverket gav ut förra året, och den handlar om gränslöst arbete. Och kapitel 6 handlar om gränslösa kontor och hur utformar man då aktivitetsbaserade arbetsmiljöer. Och inom forskningen så pratar man ju, vad gäller gränslöst arbete, så pratar man om new ways of working. Och det handlar just om den här typen av allt mer digitala arbetssätt som man har forskat om redan sedan början av 90-talet, om inte tidigare. Men när det gäller kontorsforskning så new ways of working-begreppet, det handlar ju mycket om just vilken typ av kontor stödjer det digitala arbetssättet bäst. Och där pekar man ju på då aktivitetsbaserade flexkontoret. Och begreppet också handlar ju om att de individuella ytorna inom kontor minskar, och det är mer fokus på de delade ytorna, precis som vi ser inom aktivitetsbaserade flexkontor. Men det finns också vissa mer eller mindre uttalade antaganden vad gäller kontor i det här begreppet new ways of working. Att när man utvecklar aktivitetsbaserade flexkontor så gör man det också för att optimera ytan, så att säga, att man använder kvadratmeterna på ett bättre sätt. Och det handlar om, ofta om att minska kontorsytan. Och det handlar också om att i den här typen av kontor ska också medarbetarna vara självledande och planera sitt eget arbete, ha mera kontroll över sitt arbete. Men vad forskningen hittills har visat, att visst, kontorsytan lyckas man ofta krympa och optimera, men just det här självledande medarbetaren
den är inte så självklar och forskningen har inte kunnat visa de effekterna heller. Så vad jag kommer att prata om idag, det är svara på frågan här lite inledningsvis. Är aktivitetsbaserade kontor, är det en bra eller en dålig arbetsmiljö? Den frågan ställs ju väldigt ofta och svaret blir ju lite luddigt så här på forskarvis. Det beror på, för att så är det ju verkligen. Det beror på hur det här kontoret är utformat, hur det kommer att fungera, om det är bra eller dålig arbetsmiljö. Det beror naturligtvis på vilken typ av verksamhet ska för sig gå i de lokalerna, vilka arbetsuppgifter medarbetarna jobbar med, om det är mer koncentrationskrävande uppgifter eller mer teamarbetsbaserade arbetsuppgifter. Och det beror också på vem som ska göra de arbetsuppgifterna. Forskningen visar ju ofta att ledarna brukar ha en mer positiv inställning till den här typen av kontor, också på grund av att de har en helt annan typ av arbetsuppgifter än den som kanske jobbar med grundverksamheten eller så. Och vanliga arbetsmiljöproblem, det kan vi redan konstatera här. Det handlar om buller och brist av avskildhet. Och det är ju inte bara för flexkontor utan det är ju också alla typer av öppna kontor. Och det här kommer jag tillbaka till alldeles strax. Och forskningen om aktivitetsbaserade kontor, arbetsmiljö och hälsa, den är fortfarande ganska knapp. Och mer forskning behövs. Jag kommer att ta fram en sammanställningsstudie som har kommit nyligen. Och i forskningen kan jag väl tycka att just flyttprocessens betydelse har man inte tittat på tillräckligt mycket, för att hur den här flytten till nya kontor, hur den sköts, har också stor betydelse hur man sen upplever slutprodukten, hur landar man i det nya kontoret. Och är aktivitetsbaserade kontor, är det en trend? Och finns det några andra trender på kontorsmarknaden? Men inledningsvis lite granna definitioner och begrepp så att vi alla är på banan så att säga. Här är en väldigt förenklad bild vad vi brukar göra på våra kontor. Vi brukar då jobba med fokuserat arbete enskilt. Den typen av uppgifter som kräver koncentration och uppmärksamhet. Ofta handlar det om att vi har formella möten med våra kollegor. Vi sitter på ett kontor eller mötesrum. Informella, spontana möten. Ofta kring kaffeautomaten eller andra lämpliga områden. Och sen handlar det också om möten, kanske kundkontakter, kontakter med studenter. Att man, det är någon form av kunskapsutbyte som sker. Så det här är vanliga aktiviteter och det här för sig går också på alla kontor oberoende vilken typ av utformning vi har. Men lite allmänt och kanske lite slarvigt kan jag väl konstatera att utrymmen för just den här typen av arbete är de öppna kontoren inte så bra på att leverera. Just att när man ska sitta individuellt och koncentrera sig. Vi kommer tillbaka till det. Okej, olika typer av kontor. Bara jättesnabbt. Det här är självklarheter för säkert allihopa här. Men att cellkontor, det är inga konstigheter. Det är eget rum med en dörr och, som man kan stänga och fönster. Ett delat rum är också lite större enskilt rum och där kan det sitta 2 till 4 personer. Blir det fler, då pratar vi om kontorslandskap från 5 till 9 personer. Ett litet blir det 10 och mer, medelstort, och ett stort kontorslandskap, då är det mer än 25 personer. Kombikontor, det är alltså en svensk uppfinning från 70-talet. Man brukar inte prata så mycket om det idag, även om det är en väldigt fiffig utformning. Ibland kallas också för projektkontor. Och där har medarbetarna en egen arbetsplats, antingen rum eller bord. Och sen finns det stora gemensamma ytor där man också spenderar en del av sin arbetstid.
Och sen har vi då flexkontor, och det är inte heller någon ny uppfinning. Flexkontor har funnits i olika utformningar sedan långt tillbaka, men idag pratar vi om det aktivitetsbaserade flexkontoret, vilket innebär att det är inte bara ett öppet rum med långbord, utan vi har delat det öppna rummet i olika zoner beroende på vilken typ av aktivitet den zonen ska stödja, så att säga. Och som sagt, det finns flera öppna kontor, kontorslandskap, flexkontor, båda öppna, och kombikontor är semiöppet definitionsmässigt. Men vilken typ av kontor är då vanligast i Sverige? Och sen 2015 har ju Arbetsmiljöverket tagit med kontorsfrågorna i sin arbetsmiljöundersökning, som upprepas varannat år och är baserat då på ett slumpmässigt representativt urval av den svenska arbetande befolkningen. Och där har man då kommit fram till detta, att idag, eller då 2015 som det här kommer ifrån, är det cirka 40%, 36% som sitter i eget rum, och resten 60% i olika typer av öppna kontor. Här har vi då små och medelstora landskap och stora landskap, och 14% har den typen av flexkontor som vi pratar om idag. Och de här kontorsfrågorna har ju varit med nu en omgång till, och då kan man se att den här andelen har ökat några procent. Så även i det här riksgenomsnittet så ser vi en ökning över tid. Men hur många, ofta får man den frågan, hur många personer arbetar på kontor i Sverige? Och då har Arbetsmiljöverket också ställt den här frågan. Sysselsatta som arbetar minst en fjärdedel av tiden i kontorsmiljö. Och då uppskattar man det då till 60%. Så det är en stor andel av den arbetande befolkningen som på något sätt kommer i kontakt med kontorsmiljöer. Och vad utmärker sig då aktivitetsbaserat kontor eller aktivitetsbaserat arbetssätt? Just det här cirkulerande, att man cirkulerar från en zon till en annan. Man har ingen fast eget skrivbord eller station. Och det som man ofta inte tänker tillräckligt mycket på, att det här är ett papperslöst kontor och där arbetssättet är digitalt. Och ska man då flytta till den typen av kontor, så gäller det ju att sortera bort 90% av allt papper och böcker som man har. Som sagt, forskning har ju då visat att kontorsytan kan krympas och optimeras så att man använder kvadratmeterna bättre. Men just att personalen skulle ändra sitt arbetssätt över en natt eller liksom genom ett trollspö, bara att man flyttar till aktivitetsbaserade kontor, det har forskningen inte kunnat visa. Utan det här är också en indikation att ska man flytta till den här typen av kontor, så behövs det också en träning som, ja, man behöver lära sig det nya sättet att arbeta, och kanske inte bara hur bokar vi rum och vilka system på nätet har vi att boka rum och hitta varandra och så, utan mera liksom också den typen av förändringsprocesser, att hur tar man till sig den här typen av nya lokaler och nytt sätt att arbeta. De flesta människor har ett motstånd mot förändringar, för att det är bekanta, det är en trygghet också. Och som jag sa lite inledningsvis, det krävs, forskningen har också visat att det krävs en annan typ av ledarskap i aktivitetsbaserade flexkontor, eftersom alla inte sitter kanske så att man ser sina medarbetare varje dag. Och det är inte den typen av styrande, kontrollerande ledarskap, utan mer den typen av ledarskap som är coachande. Nu har jag tagit fram ett begrepp som heter servant leadership. Det kan man läsa om mer om man vill, men det är den typen av ledarskap där man skapar förutsättningar för kreativitet och tillit. Ledaren hjälper till och
med problemlösning och är också observant på ohälsa eftersom man inte kanske har kontakt med medarbetarna dagligen. Så just när det gäller ledarskap så är ju väldigt viktigt också att våra ledare får lära sig hur jobbar vi i den här typen av kontor och vad innebär det att leda digitalt. Så det är en viktig fråga att förbereda sig inför. All right, men vad säger forskningen då om arbetsmiljö i aktivitetsbaserade kontor? Som sagt, just det finns inte jättemånga den här typen av sammanställningsstudier specifikt på aktivitetsbaserade flexkontor. Det finns några tidigare på alla möjliga olika kontorsutformningar. Men här valde jag att titta på den här studien eller presentera från den här studien som faktiskt har kommit i år. Och den har då inkluderat 17 stycken olika mer eller mindre interventionsstudier där man har gjort förmätningar och eftermätningar efter flytt till den här typen av aktivitetsbaserade flexkontor. Man har också tittat på studier som har tittat på olika typer av arbetsmiljöfaktorer i relation till hälsa, arbetsprestation och perception. Och här finner man då positivt samband. Aktivitetsbaserade kontor har positivt samband med kommunikation, kontroll av tid och rum, alltså att medarbetarna får mer kontroll över sin tid och rum och planering av sitt eget arbete och att man också är nöjd och tillfredsställd med kontorsmiljön. Här kommer de estetiska aspekterna och designaspekterna in. I den här studien hittar man också negativt samband med koncentration och brist på avskildhet, att man inte kan dra sig undan när man skulle behöva eller inte tillräckligt, åtminstone enligt de här studierna. Och det här är ju ingenting nytt, utan det här framkommer i de flesta studier som har studerat öppna kontor generellt, men också de enstaka studier som har tittat på miljön i aktivitetsbaserade flexkontor och vilken typ av problem man upplever där. Så det är oftast det här att man inte kan koncentrera sig, man blir avbruten och inte kan dra sig undan om man skulle behöva det. Och oklart samband, här kan man inte dra några slutsatser vad gäller miljön i aktivitetsbaserade kontor och fysisk och psykisk hälsa. Så här behöver det ju definitivt mer forskning och uppföljningsstudier. Och här tänkte jag bara ta en enstaka studie där man har tittat på just myndigheter. En myndighet i Sverige som har då, där det handlar om 4 kontor, aktivitetsbaserade flexkontor. Så där man har gjort en undersökning 12 månader efter flytt. Och det är inte så där jättemånga som har svarat, 239 personer, men jag tycker ändå att det är intressant att lyfta fram här att man fann också positivt samband med att folk är nöjda med den här fysiska miljön. Positivt samband när det gäller självskattat, produktiv och välbefinnande. Så den fysiska miljön, avskildhet och kommunikation hittade man här. Men den här studien tittade också på hur medarbetarna rör sig i de olika zonerna och fann ett positivt samband med produktivitet om man ökade användningen av de olika zonerna. Att man verkligen cirkulerade i olika arbetsmiljöer i det öppna kontoret. Ofta är det ju så, särskilt om man inte får lära sig det nya cirkulerande sättet, att man kommer på morgonen och man sätter sig och sen blir man sittande på en plats. För att så verkar människan fungera. Men har man lärt det cirkulerande arbetssättet så visar den här studien att då upplever man att man är mer produktiv. Men också ett negativt samband att om det gick mycket tid, om det var en liksom tidskrävande uppgift att hitta det här lämpliga arbetsmiljön, då tyckte man inte att det då minskade produktiviteten och det blev till och med
stressande och välbefinnandet sjönk också. Men samtidigt så just hur man använde kontoret, det hade ganska liten del. Den förklarade ganska liten del av variansen. Så med det sagt, det är många andra faktorer som spelar in hur man upplever sin produktivitet och sitt välbefinnande i kontorsmiljö. Nu ska vi se. Men lite allmänt om fysisk arbetsmiljö på öppna kontor. Vad är det för miljö... arbetsmiljöproblem som litteraturen brukar ta upp, och då pratar man om de tre L:en ofta, och det är ljud och ljus och luft. Och vi vet att den här typen av faktorer påverkar medarbetarnas prestationer, beteenden och hälsan. Men alla vi som är inom arbetsmiljöfältet vet ju också att den psykosociala arbetsmiljön har stor betydelse, och det är handlar ju om många saker. Stress på jobbet, höga krav, konflikter, ledarskap, socialt stöd, kommunikation, delaktighet, normer, attityder, kulturer. Alltså hur vi är mot varandra på arbetsplatsen påverkar stämningen, trivseln och hur väl kontoret fungerar. Vi kan ha jättefint kontor, men är det andra typer av psykosociala problem så fungerar ju de kontorslokalerna suboptimalt. Ofta är det också interaktioner av den fysiska miljön och den psykosociala arbetsmiljön. Att man kanske jobbar i en suboptimal ljudmiljö, det är bullrigt, och att man samtidigt har en hög arbetstakt eller krav på att jobba snabbt. Det är den typen av interaktionseffekter. Men en bild säger ju mer än 100 ord eller många ord. Och den här bilden har jag hittat på nätet. Och jag vill att den ska liksom etsas lite grann på näthinnan, för att det är lite takeaway, take home message. För att det är så här man ofta kan känna sig i ett öppet kontor. Det är störande ljudmiljö och ljud som man inte kan påverka. Och det är visuella distraktioner. Man skulle vilja ta på sig en hjälm. Och där det är tyst och där man kan fokusera på sitt arbete. I det här fallet kan det kanske bli lite svårt att andas, men då finns det ju syrgas som man kan koppla på. Men det här vill jag säga att de här bullerproblemen i öppna kontor, de har funnits i många, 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 många år. Och det känns ju märkligt att man inte riktigt kan åtgärda det. Härmed också sagt att man behöver börja planeringen väldigt tidigt. Och ta in all hjälp vad gäller akustiker, och så att man verkligen ser till att miljön blir så bra som möjligt. Kontorsforskningsfältet, det är ett växande fält. Och jag möter också många studenter. Många studenter vill skriva om kontor. Och här ett spännande inslag. Det här är ett examensarbete från inredningsarkitekturutbildningen. Det är Fanny Dorté som jag också har haft nöjet att träffa, och det här, hon har då skapat en överlevnadsdräkt för öppet kontor. Så här under huvan är det tyst och man får lite skydd för sina syndistraktioner. Man kan ha hörlurar där under och sen så kan man liksom röra sig fritt. Och vill man så kan man läsa mer om Fannys tankar, och den här dräkten naturligtvis, det är ett ställningstagande just i det här strömlinjeformade, trendaktiga, att vi planerar arbetsmiljöer kanske att inte tänka igenom ordentligt. Vilken typ av miljö behöver vi kontor för att det ska vara hållbart för människors arbete? Man tänker mera kanske på färger och former, och det finns en hel linje av möbler för aktivitetsbaserade kontor som kanske inte alltid är så funktionella men snygga. Och här ville hon då visa vad vi egentligen behöver i öppna kontor. Viktigt att tänka på när man planerar flexkontor, ja, säkerställa god akustik och visuellt skydd. Digitaliserade, lättillgängliga arkiv, IT-system som möjliggör full mobilitet inom och utanför kontoret. Det kan verka självklarheter, men tyvärr så är det inte det alla gånger.
Det finns också forskning om framgångsrika kontorsflytt. Vad utmärker dem? Ja, för det första att förändringen är initierad och tydligt förankrad hos ledningen. Att det finns en frontfigur för den här förändringen. Ofta hyr man in konsulter och så, men det är en framgångsfaktor att verkligen fronta den här förändringen själv i sin organisation. Och att man har gjort en grundlig analys av befintliga lokaler. Ofta är personalen specialister på sin egen miljö och vet vad som fungerar och vad som inte fungerar. Att missa den informationen, det kan bli dyrt. Formning och planlösning kan underlätta organisationsförändringar. Men en kontorsflytt i sig skapar inte en önskad organisationsförändring. Ofta är det ju så att man vill ändra utformningen när man gör en organisationsförändring. De går hand i hand. Men att den här organisationsförändringen behöver också ledas. Den händer inte av sig själv. Bara genom att flytta till en ny typ av kontorsutformning. Så vad jag vill säga här återigen att det behövs träning. Personalen behöver få en möjlighet att lära sig det nya arbetssättet för att det ska ha en möjlighet att fungera. Ofta är det ju väldigt dyrbara projekt. Det är miljardprojekt vi pratar om. Så att riskera att de nya lokalerna inte fungerar så de var tänkta, det är beklagligt och går att undvika med god planering. Och här vill jag också ta med några insikter från kontorsbranschen, alltså internationella kontorsbranschen. Det här är en person som uttalar sig som jobbar inom branschen, och vad skulle hon då göra annorlunda om hon skulle få ta ett steg bakåt. Och det handlar just om teknologin, att man börjar planeringen av IT-lösningar i god tid, gärna ett par år i förväg faktiskt. Och återigen är det här med buller, att man verkligen ser till att skapa en så god ljudmiljö som möjligt. Det är jätteviktigt, för att i en bullrig miljö med den typen av ljud som vi inte kan påverka, det påverkar vår koncentration, förmåga att fokusera, man blir trött, och sen i förlängningen kan det bidra till att man blir sjuk helt enkelt. Och någonting annat som också branschen brukar lyfta fram är det här att skapa och diskutera egna trivselregler tidigt i flyttprocessen. Vad är det som är okej och vad är det som inte är okej att göra i våra nya kontor? Får vi liksom ta mobilsamtal, eller får vi äta vid våra skrivbord, eller om vi överhuvudtaget har skrivbord, hur ska vi helt enkelt jobba och vilken typ av beteenden är okej, så att vi också behåller våra lokaler så vackra som de var när vi flyttade in till exempel. Den typen av frågor behöver vi också diskutera i god tid. Annars kommer det som ett brev på posten. Oj, vad fick man? Men det här fick man ju inte göra. Men det är ju ingen som har sagt, och så vidare. Hur ligger jag till tidsmässigt? Någon minut till. All right. Trender. Det kommer vi att få höra mer om alldeles strax. Och visst, jag kan hålla med att aktivitetsbaserade flexkontor är en trend. Och det tillåts att vara en trend så länge det saknas god forskning. Så det är väldigt välkommet att det blir mer forskning om de här frågorna. Själv, min egen forskning handlar om flytt inom universitetsvärlden, akademin. Där har vi ju tittat på flytten i Malmö, flytten till byggnaden Niagara som är aktivitetsbaserad. Vi håller på också med uppföljning på Mälardalens högskola. Och ett annat område där jag har varit med är just hur ska vi då infoga utomhusmiljöer i det aktivitetsbaserade kontorskonceptet.
har man ett cirkulerande arbetssätt inomhus kan man lika väl ta steget utanför och cirkulera utomhus. Ofta finns det grönområden runt omkring våra byggnader och vi har massivt med forskning om naturens effekter på hälsa. Och vi vet också att vi har en stressrelaterad ohälsa. Stressrelaterad ohälsa är faktiskt det vanligaste orsaken till sjukfrånvaro idag. Hur får vi de gynnsamma natureffekterna in i dagens arbetsliv? Och ett sätt är då att också skapa utomhusmiljöer där vi kan jobba regelbundet. Och nu menar jag inte att vi ska gå ut 8 timmar utan kanske regelbundet 20 minuter. Forskningen har visat att 20 minuter i naturmiljöer är tillräckligt för att få goda effekter på hälsan. Men då är det också, som i alla andra goda vanor, det måste ske regelbundet. Så det är någonting som min doktorand jobbar på i Malmö. Och det verkar också vara en trend. Den här artikeln var i The New York Times i början av året. Och här så säger man the next frontier in office space, the outdoors. Och säger man det i The New York Times så blir det ju snabbt en trend. Och det kan finnas flera skäl att kontorsarbeta utomhus utifrån hållbarhetsperspektiv. För individen, man återhämtar sig snabbare i utomhusmiljöer. För organisationer, är det så att vi kan förebygga sjukfrånvaro och ohälsa, då är det ju, då har vi ju sparat pengar genast. Och också för samhället, hur ska vi planera våra städer? Ska vi förtäta att vi bygger byggnader på parkmark eller e-parker? Och ska vi värna om parker och grönområden och även planera mer utav sådana så att folk kan jobba där? Och det här också med tanke på klimatförändringar är ett effektivt sätt att motverka klimatförändringars effekter på människor att plantera träd. Ja, så framtidens kontor, det kanske blir så här. Vem vet? Med tanke på klimateffekter av byggandet. Så jag tror att jag slutar där och vill ni nå mig så där finns lite länkar och etc. Tack för mig. Tack. Stort tack, Susanna. Vi har lite utrymme för frågor om det är någon som vill. Frågor och synpunkter. Där har vi en. Det blir lite svårt att sätta den här frågan för det var länge sedan du pratade om det här. Du sa att det fanns lite samband mellan om man cirkulerade och om man upplevde att man var produktiv. För det finns det en korrelation med hur hög beläggning av skrivbord man har. Alltså för det som du pratade om att det var störande att hitta de här platserna att arbeta på rätt sätt med rätt sak. Kan det vara så att kommer man över en viss magisk gräns så börjar det bli lite svårt att hitta rätt plats att jobba med rätt sak? Ja, hitta rätt plats att jobba med, det beror ju också på vilken arbetsplats vi är på. Vissa arbetsplatser har gott om den typen av miljöer som passar verksamheten. Andra kanske inte har det. Men just det här att man upplever det som en frustration att behöva leta efter en plats. Större företag har börjat med bokningssystem så att det ska vara enkelt, att man redan vet när man kommer till sin arbetsplats att jag har en plats och på det viset minska stress kring det. Men vad man visade i den här studien också att om man har lärt sig det här cirkulerande arbetssättet så, som aktivitetsbaserade flexkontor är tänkta att fungera, ja men då upplevde man att den egna produktiviteten var bättre. Men samtidigt så är det en liten studie. Och författarna säger ju också att just hur man använder det här olika zoner på kontoret, det förklarade ändå ganska lite utav produktiviteten och välbefinnandet. Så därmed sagt att det är också andra faktorer som spelar in här. Ytterligare någon? Hej! Har du några tips på någon som har börjat jobba utomhus på kontor som man kan kontakta? Jag tänker, det är lite svårt att se skärmen och så. Man kan få lite tips där. Ja,
Absolut. Om du vill veta om forskningen så kan du kontakta Charlotte Petersson på Malmö universitet. Annars är ju fastighetsföretaget Castellum, de har ju också utvecklat utomhuskontor, fasta utomhuskontor, så de har säkert också mycket intressant att berätta. Jag har skrivit en liten sammanfattning som går att ladda ner på nätet som heter Ute är inne, kom igång med kontorsarbete utomhus. Där finns sammanfattning av forskning och några pilotprojekt som vi hittills har gjort och vad de har visat. Ytterligare en liten fråga kan vi ta. Har vi någon? Om inte så får vi tacka dig, Susanna. Tackar. Och då ska jag be att få hälsa Tobias Otterbring. Välkommen upp. Rubriken för hans föreläsning är kontorsmiljöns koppling till kognition, motivation och kommunikation. Varsågod. Stämmer bra det. Tack så mycket. Hör ni mig? Perfekt. Jag insåg precis att det är jag som står mellan er och fikat. Så jag hoppas att jag ska kunna locka fram lite kaffesug med den här presentationen i alla fall. Ska se om vi kan lyckas få fram presentationen också. Jag kan börja med att berätta lite grann om mig själv. Jag heter alltså Tobias Otterbring. Jobbar till vardags som docent i marknadsföring på Aarhus universitet i vårt kära grannland Danmark. Och jag har också en gästforskartjänst i psykologi på Karlstads universitet. Och jag tror framförallt det är mina psykologiska studier som har fått mig lite intresserad för det här på senare tid. Med kontorslandskap och vilka effekter eller kopplingar de kan ha till sådana här viktiga faktorer som vi pratar om här idag. Mycket av mina studier, även om jag just nu primärt applicerar dem i några slags marknadsförings- eller konsumtionssammanhang, bygger på socialpsykologiska teorier. Och eftersom socialpsykologi just är läran om hur den verkliga eller föreställda närvaron av andra människor påverkar våra tankar, våra känslor och våra beteendemönster, så tror jag lite grann det är därifrån jag försöker komma in på det här temat. Här har vi min planerade agenda för mina 30 minuter i rampljuset. Så till att börja med så tänkte jag just berätta om min agenda och ge en jättekort bakgrund till varför det egentligen är intressant att hålla på både prata om kontorstyper och vad de kan ha för inverkan på oss människor. Men också varför det är viktigt att forska om det här. När jag är klar med det så tänkte jag ägna större delen av min presentation till att försöka lite mer ingående prata om ett par olika publicerade vetenskapliga artiklar på temat kontorstyper och vad de har för kopplingar till sådana här viktiga faktorer som sjukskrivningstal, välbefinnande, jobbnöjdhet, kommunikativa aspekter och lite annat smått och gott. Så det är det jag har tänkt lägga krutet på här. Och jag ska säga redan nu att min tanke med den här presentationen, det är att belysa det här ämnet som vi har idag lite mer utifrån något slags helikopterperspektiv. Så jag tänker i min presentation inte renodlat fokusera på de här aktivitetsbaserade kontoren. Utan jag tänker prata om hur lite olika kontorstyper verkar kunna påverka våra tankar, emotioner och beteendemönster på jobbet. Och slutligen så ska jag försöka knyta ihop säcken med en liten sammanfattning och några saker som jag hoppas att ni tar med er härifrån idag. Åtminstone utifrån min presentation. Så det är min tanke. Om vi ska börja med en liten bakgrund. Vi fick höra här precis att i Sverige, åtminstone 2015, så kännetecknades ungefär 60% av alla arbetsplatser av sådana här öppna kontorslandskap. Så det är en väldig trend det här med mer öppna ytor på arbetet. Vare sig vi pratar om de öppna kontorslandskapen eller om de aktivitetsbaserade kontoren. Och tittar vi på USA så är det den här siffran uppe i 70%.
Så det är väldigt populärt nu att implementera någon av de här lite öppnare kontorstyperna på olika arbetsplatser. Har man inte gjort det så sitter det säkert många här inne idag som vi såg som snart kommer kanske förflyttas till den här typen av arbetsplats. Och då är det ju lite intressant att faktiskt ta reda på om det finns någon forskning på det här temat och om det är ett väl beforskat område. Så vad jag gjorde igår på min resa på väg hit till Göteborg var att göra en Google Scholar-sökning på de här sökorden Open Office eller Activity-Based Office. Från 1950 varje årtionde och fram till idag. Och det är ganska fascinerande, för det den här sökningen visade, det är att om vi tittar på alla publicerade vetenskapliga artiklar, konferensbidrag, böcker och bokkapitel, så har det publicerats mer sån litteratur under det här senaste årtiondet då vi har levt. Både när det gäller öppna kontorslandskap och när det gäller de aktivitetsbaserade kontoren. Jämfört med summan av all annan litteratur sammantagen som åtminstone finns tillgänglig då på Google Scholar. Så det är ett väldigt hett ämne att forska om det här med kontorstyper generellt. Och som vi ser nu då, en väldig peak på aktivitetsbaserade kontor. Från en sökträff på 90-talet fram till nu då, året är inte slut än. Men säkerligen en bit över 500 sökträffar innan vi kommer in i december. Här har vi första studien som jag tänkt prata om. Eftersom jag nu som sagt primärt jobbar i Danmark så tänkte jag att vi ska börja med en dansk studie som genomfördes för ungefär 8 år sedan av ett team i Danmark. Den här studien är lite speciell i sitt slag eftersom det är förmodligen kanske den första nationella populationsstudien som har undersökt den potentiella kopplingen mellan olika kontorstyper, hur vi sitter och arbetar, och sjukskrivningstal. Och det är också en väldigt stor studie som ni ser. Över 2000 respondenter. Så en omfattande studie på det här temat. Det forskarna gjorde i den här studien, det var att för det första fråga hur deltagarna som fick enkäten skickade till sig, hur de satt och arbetade. Om de satt själva på sitt traditionella cellkontor, om de delade kontor med en anställd så utgjorde det kategorin delat kontor. Och sen hade de också 2 ytterligare kategorier. Om man satt tillsammans på jobbet 3-6 personer eller om man satt tillsammans på jobbet med fler än 6 personer i samma arbetsrum. Och utifrån de här 4 kategorierna sen så ville man se om det fanns något samband mellan de här deltagarnas skattade antal dagar som de hade varit sjukskrivna under det senaste året. Och det forskarna också gjorde var för att kontrollera för ett antal andra potentiellt viktiga faktorer här. Så man ställde frågor kopplade till om personerna hade några, vad de hade för motionsvanor till exempel, om de var rökare eller inte. Och sen så kontrollerade de för alla sådana potentiellt viktiga faktorer också för att på något sätt försöka isolera det här sambandet som de var ute efter att undersöka. Nämligen mellan hur många man sitter och arbetar med och sjukskrivningstal. Och lite skrämmande så visade det sig att i alla de här 3 kontorstyperna när man satt tillsammans med en eller fler kollegor så var det betydligt högre sjukskrivningstal jämfört med om man satt själv i sitt cellkontor och arbetade. Så mellan 36% och 62% högre sjukskrivningstal i genomsnitt. Och det här kanske låter lite abstrakt, så vad betyder det här egentligen då i dagar räknat? Jo, det betydde att i genomsnitt så var man sjuk 4,9 dagar om man satt och arbetade själv i sitt arbetsrum. Men de här 4,9 dagarna de ökade till mellan 7 och 8 ungefär i alla de andra 3 kategorierna.
Men eftersom sjukskrivningstal kanske inte är helt normalfördelat så presenterar de här forskarna också medianvärdet snarare än medelvärdet på sjukskrivningsdagarna här. Men även på den variabeln så visade det sig att det gick från en sjukskrivningsdag som medianvärde om man satt på cellkontor. Och i alla andra tre fallen så gick det till 2 dygn eller dagar. Så det verkar finnas rätt otäcka aspekter med att ha kollegor runt omkring sig kan man väl säga. Och då kan man klura lite grann på vad skulle de här resultaten kunna bero på? Vad finns det för förklaringar till det här mönstret? Och forskarna till den här studien, de har inga definitiva bevis, men de spekulerar lite kring ett antal potentiellt viktiga faktorer i alla fall. Och det som kanske ligger närmast till hands, det är att tänka sig att om man sitter många personer tillsammans i ett arbetsrum så ökar exponeringen för virus. För om det är så att ens kollega kanske går till jobbet lite småkrasslig, sitter man nära varandra så ökar ju också vår exponering för virus. Så det skulle kunna vara en sådan förklaring. Men inte den enda kanske. Forskarna pratar också mycket om det här som vi var inne på tidigare med ljudnivåer och buller. För det finns så många vetenskapliga studier som visar att om man sitter i öppna kontorslandskap eller om man sitter fler tillsammans så är det generellt sett högre ljudvolym. Och högre ljudnivåer i sin tur är kopplat till högre nivåer av stress, distraktion, irritation och så vidare. Och kan också leda till kanske sömnsvårigheter i längden. Och allt det här kan ju bädda för högre sjukskrivningstal. En tredje potentiellt viktig faktor till de här resultaten som forskarna också tar upp, det är att om man sitter många tillsammans, framförallt i öppna kontorsytor, så kan det vara så att den enskilda medarbetaren upplever någon slags förlust av sin egen autonomi. Man kan känna sig lite grann bevakad av sin närmast överordnade, lite uttittad nästan. Och det här skulle också kunna ha negativa hälsoeffekter. Så även om vi ska låta den exakta orsaken bakom de här resultaten vara lite ute i luften så tyckte jag ändå att den här studien var ganska talande när det gäller just kopplingen mellan antal personer man sitter tillsammans på jobbet och sjukskrivningstal. Eftersom sjukskrivningstal sannolikt är någonting som alla företag och organisationer vill minimera. En annan väldigt viktig faktor för en välfungerande arbetsmiljö är ju att vi ska kunna kommunicera väl med våra kollegor. Att vi ska kunna ha ett bra samarbetsklimat och bemöta varandra på ett rimligt sätt. Som i sin tur då är tänkt att leda till mer produktiva arbetsplatser. Och det är också temat för nästa studie som jag tänkt belysa här. Den här studien har inte så många år på nacken. Den publicerades förra året i en väldigt fin tidskrift. Och den här studien är också unik på ett lite annat sätt. Den tidigare studien, den utgjordes av någonting som man brukar kalla för självrapportering. Det vill säga alla de här personerna som fick enkäten tillskickad, de svarade på ett antal olika frågor i ett frågebatteri. Det vill säga enkäten byggde på självskattningar där de fick ange hur de kanske kände sig, mådde, hur många dagar de hade varit sjukskrivna och så vidare. Problemet med sådana verktyg som självrapportering är att man inte alltid kan ta för givet att människor talar sanning. Vi lever inte alltid som vi lär och ibland är vi inte ens medvetna om hur vi beter oss. Men vad den här studien gjorde, som är ganska unikt, är att de lyckades fånga verkliga beteendemönster i 2 oberoende fältstudier kopplat då till kommunikativa aspekter. Så vad forskarna gjorde, återigen med 2 oberoende fältstudier, det var att ta ett väldigt bra tillfälle i akt kan man säga. Det var nämligen så att ett rätt stort företag hade bestämt sig för att gå från de här lite mer slutna arbetsytorna, såsom cellkontor, till att implementera de här öppna kontorslandskapen.
Och det forskarna då gjorde, det var att under 3 veckors tid innan den här förändringen hade ägt rum, så genom lite högteknologisk utrustning så fångade de just beteendemönstren hos de anställda på företaget. Både med avseende på ansikte mot ansikte kommunikation och med avseende på hur många mejl och hur långa meddelanden medarbetarna skickade till varandra. Och sen när väl den här förändringen var gjord till de öppna kontorslandskapen, så spårade man kommunikationsmönstren återigen under 3 veckors tid och jämförde helt enkelt. Blev det någon skillnad? Och som vi ska se så blev det en ganska påtaglig skillnad. Och här ska jag säga också att många gånger så kanske man har fått höra den här argumentationen för öppna kontorslandskap. Att det är så bra, för det kommer ju främja kommunikation kollegor emellan. Det kommer leda till samarbetsvillighet och ja, en hel del fruktbara sådana aspekter. Men det var inte vad de här forskarna kom fram till med beteendedata. Utan snarare det totalt motsatta. Vad de kom fram till var att kommunikation ansikte mot ansikte kollegor emellan gick ner med 70%. 70%. Så från att tidigare ha kommunicerat ansikte mot ansikte kollegor emellan under 5,8 timmar per dag, så gick det ner till 1,7 timmar per dag. Och vad hände då istället, kan man fråga sig? Jo, det som istället hände, det var att medarbetarna antagligen, för att de kanske blev lite överväldigade av alla störande ljud, satte på sig sina hörlurar och började skicka mejl till varandra till höger och vänster istället. Så andelen mejlkorrespondens kollegor emellan, den ökade nästan i lika stor utsträckning. Och dessutom så skickade kollegorna betydligt fler och längre meddelanden via en sån här form som kallas för instant message. Som man kan då skicka till exempel på, vad vet jag, Skype eller Messenger. Såna typer av dator- eller smartphone-relaterade lösningar istället. Så tvärt emot en ganska vanlig argumentation som man får höra, att öppna kontorslandskap ska främja kommunikation och samarbete, så kom i alla fall de här forskarna fram i 2 olika studier att det verkade ha lite motsatt effekt, åtminstone när det gällde ansikte mot ansikte kommunikation. Och som en följd av den här minskade kommunikationen kollegor emellan, så kunde de också spåra produktiviteten på företaget i den första studien i alla fall. Och den gick ner i takt med att ansikte mot ansikte kommunikationen minskade. Så det kan vara värt att tänka på. Om vi ska försöka hålla oss fast lite grann i det här temat med kommunikativa aspekter, så fick jag och några kollegor till mig en studie publicerad ganska nyligen förra året. Och det vi ville undersöka var hur olika kontorstyper var primärt kopplat till jobbnöjdhet bland fastighetsmäklare i det här fallet. Men också om det här kunde förklaras genom 2 andra potentiellt viktiga faktorer. Dels hur enkelt man som fastighetsmäklare uppgav att det var att samarbeta och kommunicera med sina kollegor. Och dels deras nivåer av subjektivt välbefinnande. Så modellen ni ser här, det var den vi ville testa och också fann stöd för. Så vad det visade sig i våran studie, det var att personer som satt och arbetade antingen på de här traditionella cellkontoren eller i delade kontor, de rapporterade högre nivåer av jobbnöjdhet jämfört med personer som satt och arbetade antingen i små öppna kontorslandskap eller i medelstora öppna kontorslandskap. Och i alla fall våran teoretiska förklaring till det här sambandet, som jag också ska säga har dokumenterats i otaliga tidigare studier, det var just att om man satt i öppna kontorslandskap så tyckte man det blev lite svårare att ha en välfungerande kommunikation och ett bra samarbete med sina kollegor. Och det här i sin tur verkade smitta av sig på ens allmänna välbefinnande nivåer. Och de här
variablerna sammantaget då, argumenterar vi i alla fall för i artikeln, skulle kunna vara det som leder till lägre grad av jobbnöjdhet. Nu har vi pratat lite grann om kommunikativa aspekter. Vi har pratat om jobbnöjdhet och vi har pratat om sjukskrivningstal. Då har vi också kvar den här kognitiva aspekten. Hur vårt tänkande påverkas av sättet på vilket vi sitter och arbetar i. Här har ni en rykande färsk vetenskaplig publikation från i år i en topptidskrift inom miljöpsykologi. Och det de här forskarna var intresserade av att undersöka, det var om någon slags visuell inramning kan främja vissa kognitiva aspekter. I det här fallet specifikt vår ihärdighet att lösa kognitivt utmanande problem. Så vad forskarna till den här studien gjorde i tre olika experimentella studier, det var att slumpmässigt dela in deltagare i två olika experimentella betingelser. I betingelsen som ni ser här till vänster så var det någon slags visuell inramning. Lite slarvigt så skulle vi kunna säga att det här var cellkontorsbetingelsen. I det andra fallet så fick deltagarna samma uppgifter. Allt annat var likadant, med den enda skillnaden att de fick uppgifterna i en slags omgivande miljö som inte var visuellt inramad på samma sätt. Och sen ville man se om den här väldigt subtila manipulationen hade någon effekt på experimentdeltagarnas ihärdighet att just lösa sådana här kognitivt utmanande problem. Så till exempel så fick de väldigt svåra pussel att lösa. I själva verket så var det pussel som var helt omöjliga att lösa. Men det visste inte deltagarna. Och sen tittar man på, var det någon effekt som en funktion av den här väldigt subtila manipulationen? Och intressant nog så visar forskarna att ja, det fanns en effekt. Man blev lite mer ihärdig och försökte lite hårdare att lösa de här uppgifterna när man satt i den visuellt inramade miljön. Och det som forskarna också spekulerar lite kring som skulle kunna vara den drivande mekanismen bakom de här resultaten, vilket de finner visst stöd för i sin sista studie, är att det verkar ha en påverkan på hur kognitivt ansträngande vi tror att det är att lösa de här uppgifterna, beroende på om uppgifterna presenteras i en visuellt inramad miljö eller i en visuellt icke inramad miljö. Så man tänkte sig att det skulle vara lite mer ansträngande och svårare i den här miljön när det fanns mycket runt omkring. Och det i sin tur gjorde att man kanske inte försökte lika hårt. Nu har jag pratat ganska länge här och jag har fortfarande inte sagt någonting om aktivitetsbaserade kontor. Så jag tänkte att mitt sista exempel ska vara en studie som just belyser aktivitetsbaserade kontor. Den här studien är publicerad av ett par svenska forskare och den är också genomförd i Sverige på ett stort svenskt försäkringsbolag. Forskarna till den här studien, de använde ganska många olika metoder till den här vetenskapliga publikationen. Allt ifrån kvalitativa djupintervjuer till lite andra approacher. Men jag tänkte fokusera här på den longitudinella delen som forskarna inkluderade i den här artikeln. Det vill säga någon slags före- och eftermätning. För vad de här forskarna gjorde på det här svenska försäkringsbolaget, det var lite likt de här andra forskarna som undersökte de kommunikativa aspekterna. Att jämföra hur personerna på det här försäkringsbolaget tyckte och tänkte när de först satt och arbetade i ett öppet kontorslandskap och sen faktiskt mer än 3 år senare hade gått över till att arbeta i ett sånt här aktivitetsbaserat kontor istället.
upplevde någon skillnad i termer av nöjdhet av arbetsmiljön till exempel. Blev det någon skillnad i hur de själva som medarbetare bedömde sin egen prestation på arbetet? Tyckte de det var svårare eller enklare att kommunicera med kollegor och så vidare? Studien, den longitudinella delen, den utgörs av ett ganska litet urval. Så man kanske ska ta resultaten, i alla fall tolka dem lite grann för vad de är. Det var bara 34 personer som var med både under före- och eftermätningen. Men icke desto mindre så kunde de här forskarna i alla fall dokumentera några intressanta resultat. Så vad de kom fram till i ett nötskal när det gällde den här just longitudinella delen, det var att man uppfattade bakgrundsljud och sådana störningsmoment som lite mindre negativt när man hade gjort förändringen från de öppna kontorslandskapen till de här aktivitetsbaserade kontoren. Så det var någonting som man upplevde som lite mer positivt i alla fall. Detsamma gällde estetiken på arbetsplatsen. Den bedömdes mer positivt i de aktivitetsbaserade kontoren jämfört med de öppna kontorslandskapen. Man tyckte också att det fanns lite bättre plats för besökare som kanske inte till vardags vistas på arbetsplatsen. Det kanske fanns bättre former för att både välkomna och möta upp dem jämfört med i den här mer öppna kontorslandskapsmiljön. Och sen fanns det ytterligare några faktorer som man upplevde hade förbättrats. Till exempel, som vi pratade om tidigare, luftkvaliteten bedömde man som mycket mer positiv i de aktivitetsbaserade kontoren. Däremot kunde inte de här forskarna dokumentera någon skillnad mellan kontorstyperna när det gällde kommunikativa aspekter. Om någonting så verkade det som snarare att personerna i fråga tyckte det var lite svårare att få tag på sina kollegor på jobbet i de aktivitetsbaserade kontoren. Och inte heller när det gällde självskattad prestation på arbetsplatsen blev det någon skillnad. Men i alla fall några positiva effekter gick att dokumentera här, i alla fall longitudinellt. Så för att försöka summera det här i ett nötskal. Jag hoppas att jag genom den här presentationen har fått er att förstå att sättet på vilket vi sitter och arbetar tycks kunna vara kopplat till en mängd väldigt viktiga variabler. Allt ifrån sjukskrivningstal, hur nöjda vi är på arbetsplatsen, hur lätt vi tycker det är att samarbeta, kommunicera till sådana här faktorer som har med koncentration och kognition att göra. Och eftersom det nu ändå är en verklighet för väldigt många av oss här inne i rummet att arbeta i mer öppna kontorsytor, så har jag tre punkter som jag tänkte att det här kan vara bra att tänka på i alla fall. För det första, det här vi redan har varit inne på med att försöka med alla möjliga mått som finns tillgängliga reducera buller och ljudnivåer, eftersom det är så starkt kopplat till alla de här negativa sidorna som distraktion, stress och så vidare. Så försök reducera det här så gott ni kan genom val av allt ifrån mattor till möbler på arbetsplatsen om ni har möjlighet att påverka detta, och kanske material på arbetsplatsen i termer av väggar och dörrar och allt sånt. Det är den första. Det andra säger jag framförallt givet ganska många nu studier som har visat att om någonting så verkar det vara lite svårare att ha en välfungerande kommunikation i öppna kontorstyper. Så därför kanske det är ännu viktigare att man värnar om att skapa den här härliga vi-känslan på jobbet om man sitter och arbetar i en sådan kontorstyp. För om det nu är så att företagen kan tjäna ganska många kronor på att gå över från de här cellkontoren till mer öppna ytor, så kanske det också kan finnas någon liten peng till övers för teambuildingsaktiviteter, eller försök i alla fall hitta några former för att skapa en bättre
gruppkänsla på arbetsplatsen. Och i detta så ligger ju också såna här andra aspekter som att skapa regler för vad ska vi liksom ha för standarder? Ska man sitta och äta lunch på sin arbetsplats eller hur gör vi när det kommer gäster? Så att det finns en struktur för sådana extra moment. Slutligen så tror jag det är viktigt och än viktigare om man har arbetsuppgifter som kräver hög grad av kognitiv ansträngning. Att det finns former för det även i de här öppnare kontorsytorna. Och då ska det inte bara vara en liten skrubb eller skamvrå som är fullbokad så fort man försöker få tillgång till den. Utan det ska finnas en bra infrastruktur kring lite mer privata och kanske också då visuellt inramade interiörer där man kan sitta och både ha förtroliga samtal eller där man kan sitta och arbeta om man verkligen måste koncentrera sig. Om man tänker på de sakerna så tror jag att man kan trivas lite bättre på jobbet i alla fall. Och det var min presentation. Tack ska ni ha. Då har vi utrymme för lite frågor. Vem vill börja? Jaha. Vi kan börja där uppe då. Ja. Så kan det säkert också vara. Kan du upprepa frågan? Ja, frågan eller poängen var ungefär så här om jag förstod det rätt. Att en potentiell extra förklaring till de här skillnaderna i sjukskrivningstal mellan de som satt i sitt cellkontor och arbetade och de som satt med kollegor kan ju också vara någon slags empatisk känsla för att ja, är jag sjuk och sitter i mitt cellkontor, då drabbar det ju inte så många andra. Men är jag sjuk och ska sitta väldigt nära mina kollegor, det ser inte så bra ut vare sig för mig eller för mina kollegor. Så därför så kanske man blir mer benägen att stanna hemma i den typen av kontorsytor. Det är någonting som definitivt är möjligt. Jag är inte säker på att forskarna i den här studien har några reflektioner kring det, men i sak så låter det helt möjligt. Den aspekten kanske inte var med i bilden då när man gjorde den här studien. Nej, jag tror de var mest intresserade av just att undersöka den här kopplingen och inte så att säga mekanismen som förklarar kopplingen. Men det är väl en rimlig tanke i alla fall. Mm. Ja, då hade vi ytterligare någon här. Jag funderade också på den studien med sjukskrivningen och undrade om man gjorde någon skillnad på lång- och korttidssjukskrivningar i samband med det. Ja, jag vet att de presenterar väldigt mycket data i den här studien. Så det kan tänkas att om man går tillbaka till den och läser den väldigt noggrant. Det var ett tag sedan jag gjorde själv ska jag säga. Men det är inte omöjligt att de kan ha gjort någon sån jämförelse där heller. Och det är inte heller omöjligt att just de här forskarna kanske i den här studien ställde sådana frågor och kanske publicerade det i en annan närliggande artikel. Så om man går vidare till ursprungskällan och tittar på specifikt vad det är de har gjort och mätt så är det inte omöjligt att de kan ha fångat det. Jag kan inte på rak arm just nu säga att jag kommer ihåg några sådana siffror, men det är en intressant synpunkt. Tack. Har vi någon mer? Kaffet kanske lockar. Ja. Är det någon där uppe? Nej. Alltså var inte den danska studien om sjukskrivningstal, var inte den baserad på registerdata? Och då gäller det ju längre sjukskrivningar om man ska ta registerdata. Oftast har man inte information om de korta sjukskrivningarna. Då måste man ju gå in i arbetsgivarens register. Ja, det kanske kan finnas några sådana komplikationer också.
Kan vi få, där får vi en. Ja, nej, det är jätteintressant. Två stycken olika presentationer här. Det jag som slår mig mycket, det är ju att ni pratar mycket om cellkontor. Och för oss som jobbar ute i näringslivet idag så är ju inte det ett alternativ. Utan det är öppet landskap med fast plats eller ett aktivitetsbaserat arbetssätt som vi väljer på. Och det är inte bara av platsskäl, utan det är en rad andra orsaker som gör att det är de två alternativen vi väljer. Men det här med cellkontor är inte aktuellt. Så att jag efterlyser mer forskning där man direkt jämför de här två alternativen istället för att blanda in det här med cellkontor. Ja, det är en bra poäng. Och därför så tyckte jag att det kunde vara intressant att just visa den här sista studien då, som är, det finns inte så många studier än så länge i alla fall som har jämfört de öppna kontorslandskapen med de aktivitetsbaserade kontoren. Men det kommer nog fler och fler sådana studier om man väntar ett år eller två. Får jag ställa en fråga? Du nämnde ju inledningsvis någonting om konflikters betydelse. Mm. Finns det några studier som tar upp det? Ja, jag vet. Nu kommer jag inte ihåg de exakta resultaten, men det finns en annan duktig svensk forskare på det här temat som heter Kristina Bodin Danielsson, som har tittat på konflikter på arbetsplatsen just. Och jag tror att hon gjorde en studie som visade på i alla fall könsskillnader i konflikter på arbetsplatsen på aktivitetsbaserade kontor. Där det var mer framträdande hos kvinnor än hos män. Men ta de här sakerna med en nypa salt och gå till ursprungskällan istället. För jag är inte säker på att jag har förstått de exakta resultaten. Men jag vet att den här studien finns publicerad i Journal of Environmental Psychology. Och Kristina Bodin Danielsson är en av författarna. Så googlar man lite så hittar man nog den vetenskapliga artikeln. Ja. Jag kan också kommentera på det här, din fråga om kontorslandskap och flexkontor. Det finns enstaka studier, inga sammanställningsstudier där man har jämfört just landskap och flexkontor. Men man kan ju resonera utifrån det att i flexkontor så ökar ju medarbetarnas kontroll. Du kan själv bestämma var du sitter. Men vi människor, vi brukar ju ändå vara väldigt vanemänniskor. Vi sitter gärna på samma plats. Men däremot så är man ju exponerad på ett helt annat sätt i ett kontorslandskap. Där man sitter vid sitt skrivbord och är det störande moment. Ja, vart ska du ta vägen? Om det finns ett tysta rum så kan du springa dit. Men du är exponerad på ett helt annat sätt. Så om man kan säga lite slarvigt igen, så kontorslandskap har ju fått mycket mer stryk i forskningen jämfört med flexkontor, där medarbetarna ändå har högre kontroll över sitt arbete. Och kontroll är en stark faktor vad gäller välbefinnande, hälsa och trivsel och en mängd andra faktorer. Anita Pettersson Ström, Umeå universitet. Ja, men det här med skillnaden mellan kontorslandskap och aktivitetsbaserat eller flex office. Alltså det är kontorslandskapen som ligger mest pyrt till. Alltså det är mest pyrt till. Det kan man titta i Kristina Bodin Danielssons studier. Alltså de är värst. Och det här, det är så att alltså, då ska du klämma in en rad olika verksamheter i typ samma sko. Och det, vet ni hur det gick för Askungen? Alltså, då får man skära och då blöder det. Och jag tänker så här, alltså, hur många här inne, nu måste jag få ställa händelserna i förväg. Hur många här är chefer? Okej, okay, för det är ju ni som ska bestämma då. Om man ska in i det eller inte in i det. Och det är ni som tar beslut och era beslut kommer att få konsekvenser. Så är det. Så det här är en ledarskapsfråga. Och det är ni som väljer och ni kan välja det ena eller det andra. Men ni ska vara medveten om att era val får konsekvenser. Mm? Vi pratar mer efter kaffet. Har vi någon mer fråga till Tobias här uppe? Där kanske. Längst upp där. Nej. Icke någon? Där har vi en till. Du
Det skulle vara väldigt intressant att veta, för produktiviteten sjunker ju när man sitter i de här landskapen och även face-to-face-kommunikationen i förhållande till den ekonomiska vinsten som arbetsgivaren gör när man krymper ytan. Är det ett nollsummespel och så blir den enskilda medarbetaren drabbad med sjukskrivningar och så vidare istället. Finns det någonting som ekonomi som ni har, någon forskare att titta på i det här? Inte vad jag känner till på rak arm, men jag läste en väldigt nyligen publicerad artikel som hade gjort någon slags estimering över att på ett typiskt företag, vad nu det ska betyda, där uppgår lokalkostnader till 9% och personalkostnader till 90%. Så om man har det lite grann i bakhuvudet så kanske man potentiellt i alla fall fattar lite annorlunda beslut i de här frågorna, tänker jag. Ja, någon mer? Om så inte, var det någon? Hej, jag undrar om man kanske har undersökt vid något tillfälle hur mycket ökad frånvaro man får från arbetsplatser där folk inte vill vara på grund av att det är öppet eller aktivitetsbaserat. Om man väljer att vara hemma, vissa kan ju jobba hemifrån. Det är en jättebra fråga. Jag vet inte på rak arm någon sådan studie, men det skulle ju möjligtvis kunna vara en förklaring till den här skillnaden som man hittade i den longitudinella studien där det var svårare att få tag på sina kollegor i de aktivitetsbaserade kontoren kontra de öppna kontorslandskapen. Men jag har inga siffror eller artiklar att hänvisa till på detta tema tyvärr. Om jag får tillägga där också, i vår studie där vi har följt flytten till Niagarabyggnaden på Malmö universitet, där såg vi, det var ju en före eftermätning, där såg vi ju att jobba hemma ökade efter flytten till aktivitetsbaserat, plus en mängd andra effekter, och det kan man läsa om, vi har publicerat den, men det är ett sånt tecken. Och hur kan man förebygga det? Det är också en bra fråga att ta med när man planerar den typen av flytt. Då får vi tacka Tobias. Jag tänkte kommentera där. För om man jobbar hemma då, hur bra mår man i längden av det? Bristen av sociala kontakter. Och som chef, hur tar man sitt arbetsmiljöansvar när man inte träffar sin medarbetare? Ja, det är bra frågor. Turligt nog är jag inte chef. Ja. Så. Att jobba hemma, det har man studerat länge. Teleworking brukar man kalla det för på 90-talet. Och där fick man, vad jag kan komma ihåg, ganska positiva effekter. Men då såg ju förutsättningarna annorlunda ut med tanke på IT-stöd för den typen av arbetssätt. Men just när det gäller aktivitetsbaserade kontor och hur man jobbar, hur mycket man jobbar på kontoret på andra, hela modellen bygger ju på, eftersom 75% av personalen får plats samtidigt, så hela modellen aktivitetsbaserad flexkontor bygger ju på att vi också har så kallade alternativa arbetsplatser. Vissa arbetar hos kunden, andra arbetar på resande fot och hemma. Så vad det har för konsekvenser, det har jag inte sett någon noggrann studie på. Så, nu kommer det en till där bort, längst bak. Du får en. Det är min fråga. Vad kommer ergonomin in i allt detta? Idag har vi ju ändå liksom bord som ska höjas och sänkas. Vi har stolar som vi ska sitta på ett visst sätt. Vi får till oss att vi inte ska ha laptopen i knät. Synen, allt det i att ska vi jobba utomhus, vad har vi då för verktyg att jobba med, hur sitter vi, den fysiska påfrestningen i hur vi sitter och jobbar i framtiden. Vi är ju tillbaka någonstans igen att vi gärna sätter laptopen på ett bord framför oss och så hänger vi oss och lutar vi oss framåt. Nacken blir påfrestad liksom när du går och läser i din telefon. Ja, massor här. Jag har inte hört någonting om ergonomin i det här. Nej, det är en jättebra poäng.
Det närmsta vi kom ergonomitemat var väl faktumet att den sista studien jag tog upp var publicerad i en journal som heter Ergonomics, tror jag. Men så mycket ergonomi var det ju kanske inte. Det är jätteviktiga poänger du gör. Det är naturligtvis frågor som man också forskar om. Men jag tror att forskare i det här fältet ibland tänker sig att sådana här aspekter som ljud och någon slags privat sfär kan på något sätt vara kopplad till ergonomi på något sätt i alla fall. Så det är väl det bästa svar jag har att ge just nu. Ja, då tror jag vi får tacka dig, Tobias. Ja, tack så mycket. Jag vill nu hälsa välkommen till Anita Strömbäck, Pettersson Strömbäck ska jag säga. Hon ska tala under rubriken Acticon, en utvärdering av införandet av aktivitetsbaserat arbetssätt i kommunal förvaltning. Välkommen. Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket. Och håll i er nu, för nu kommer det gå fort. Jag är visserligen från Kalix, men jag pratar ändå med en himla hastighet, okej? Okay? Och jag tycker att det är mycket bättre att ni viftar och ställer frågor medan vi pratar än att jag behöver nu nödvändigtvis komma till slutet. För ni är läskunniga och det finns en rapport, okej? Okay? Så då kör vi. Sådär, vilka var med? Ja, men det här var ju ett tvärvetenskapligt projekt, eftersom det här med att jobba i organisationer är en tvärvetenskaplig historia. Jag, början personalvetare, numera lektor i arbets- och organisationspsykologi. Min kollega Maria Nordin sitter i samma korridor som jag, också arbets- och organisationspsykolog. Maria Örn, läkare doktorand. Kristina Bodin Danielsson, hon är nämnd här tidigare, arkitekt. Victoria Wahlström, fysioterapeut, ska snart disputera. Med Lisbeth Slunga-Järvholm, läkare. Docent. Tommy Olsson, professor, hjärt och kärl. Mette Harder, arkitekt. Så det är vi. Och jag går händelserna lite i förväg nu, för du ska få prata om, du ska prata trendighet. Och jag satt och gjorde om den här föreläsningen medan jag lyssnade. Och jag tänkte så här, okej, är vi trendiga? Alltså vi är i alla fall udda. Där ligger vi. Det här är World Value Survey som man gör ungefär var fjärde, femte år, som diskuterar och undersöker så här, vilka värden har vi i de olika länderna i världen? Och på den här axeln ser ni självförverkligande värden. Men, och här är det, jag måste självförverkliga mig själv till varje pris. Individualistisk, vi väljer, hurra, individen i centrum. Och här har vi Gud. Här har Gud jättemycket med saken att göra och här har Gud ingenting med saken att göra. Och vi bryr oss inte om Gud och vi är bara individer. Så ja, det är klart att vi är trendiga. Det här säger att vi är supertrendiga, att vi hoppar på grejer, kanske i galen tunna. Så kan det vara. Och ja, men vad jobbar vi med då här i Sverige? Ja, ni som trodde att vi var en industrination, ni har fel. För det är vi inte. Här ser ni mängden människor 2016 som jobbade med att producera information, kunskap, service och tjänster. Lite drygt 20% som jobbar i industri, gruva, skog, transporter, bygg. Och de är löneledande. Det är roligt. Eller hur? Och det är så här att då är vi exponerade av människor. Det är inte asbest, det är inte vibrationer. Som det primära, det finns blyexponering. Vi blir sjuka av det också. Det är inte så. Men det är andra människor. Och det här kräver sin speciella kunskap. Det vill säga kunskap om hur människan funkar, psykologi. Och det här, ni chefer, det här kan ni gilla eller inte gilla. Ni kan ta till er det eller strunta i det. Men det får konsekvenser. Det här måste ni kunna. Och den som går ut härifrån sen och säger om folk bara kunde bete sig som vuxna människor, alltså ni skulle behöva få stå i skamvrån. För det är precis så här det att vara en vuxen människa. Vi är så här egoistiska, giriga, hämndlystna, tjuriga etc. och fantastiska, stödjande, kärleksfulla, inspirerande. Människa kan vara både himmel och helvete.
Vi säger i forskningen att socialt stöd kan vara minst lika effektiv som medicinering när det gäller hjärt- och kärlsjukdom. Det vet vi. Vi vet att konflikter på jobbet skördar stora offer. Och i en aktivitetsbaserad miljö har vi inget rum vi kan stänga in oss i. Inte heller i ett kontorslandskap. Och det här är en ledarskapsfråga. Det är nämligen så att arbetsmiljölagen, systematiskt arbetsmiljöarbete och organisatoriska och sociala arbetsmiljö föreskriver arbetsgivaren att ha koll på arbetsmiljön. Det har ni delegation på. Eller hur? Och det, ja, bra. Bra. Med det menas inte att man ska kunna allting, men man ska veta vad man inte vet och be om hjälp. Arbetsmiljölagen föreskriver även medarbetaren att medverka i arbetsmiljöarbetet. Det innebär kort sagt att vi ska vara en schysst person, en hygglig prick. Och är vi inte det, då utgör vi faktiskt ett arbetsmiljöproblem. Så det är delat ansvar. Och det blir knepigt i den här miljön. För kontoret är en komplex miljö. Där har vi arbetsuppgifterna, IT-teknik, hela organisationen, massor med relationer och en fysisk miljö. Så det är komplext. Jättesvårt. Och det kräver sin kompetens och man gör det inte, eller man kan göra det med vänsterhanden. Det går jättebra, men det får sina konsekvenser. Och det här har vi då sett, lite spridda kommentarer. Vad ser vi? Ja, men det är jättekul, fantastiskt, utmanande, underbart, gränslöst, jobbigt, besvärligt, störigt. Jag känner mig inte hemma. Och det här var våra då mål i projektet. Och jag redovisar bara vissa grejer. Alltså jag skulle kunna, vi har jättemycket data. Men och ni kan läsa i slutrapporten och så kommer det artiklar. Men det här var våra huvudmål. Och vi hade ju så himla tur att vi fick följa med från början. Så vi kan också göra en processutvärdering. Vi ville också kolla så här. Ja, men om du då får välja. Vars vill du sitta? Och hur funkar det här om man har en funktionsvariation? Det för arbetsmiljölagen säger ju att alla ska få vara med. Annars bryter vi mot lagen. Vi hade enkäter, vi hade fokusgruppsintervjuer, gjorde jag bland annat. Individuella intervjuer har vi gjort för de med särskilda behov. Gåturer, fysioterapeuten kollar fysisk aktivitet, observationer, rörelsemätare och processutvärderingen då. Så. Och alltså, vilken forskare kan motstå frestelsen att hoppa på ett naturligt experiment? Örnsköldsviks kommun säger, vänder sig till oss och säger, hej, vi behöver hjälp, vill ni vara med? Och vi säger, jajamän, fattas bara, kolla här. 374 anställda ska flytta. Alla ska flytta från befintliga lokaler. Medan 144 ska till cellkontor och 233 till AB-kontor, aktivitetsbaserat. Här ser ni processen. Alltså vi får ju en referens. Och vad blev det då? Ja, men ni ser här. Alltså... originalskalan går från 1 till 5 och det här är då förändringen av skattad fysiska förhållanden före och respektive 18 månader efter flytt. Alltså det här är förändringen från innan till efter. Man tycker att temperaturkomforten har blivit bättre på båda kontoren. Man tycker att ventilationskomforten har blivit bättre på båda kontoren och det här är signifikanta resultat. Man tycker att man är betydligt mer störd av bakgrundsljud på AB-kontoret och mindre på cellkontoret. Man störs av ljud från röster och utrustning på cellkontoret eller aktivitetsbaserade kontoret i högre grad än i cellkontoret. Man rymmer mindre arbetsmaterial. Man tycker att belysningen har blivit sämre och man har sämre tillgång till dagsljus i den här miljön där man sätter bord långt inne i lokalen. Man upplever
att produktiviteten går ner. Från det här är före flytt, aktivitetsbaserat, efter flytt. Och ni ser att det blir en interaktionseffekt här. Och en sak ska sägas, och det här går händelserna lite i förväg, men mitt under det här så kommer ju flyktingkrisen. Och de som jobbar i cellkontoret är i första hand välfärdsförvaltningen. Och de säger i intervjuerna att vi hade aldrig klarat detta om vi inte hade haft cellkontoren att få stänga in oss i. Det hade aldrig gått med den arbetsbelastningen. Det vet man inte, men det är vad man säger. Nöjdhet. Skillnad i nöjdhet. Man blir alltså mindre nöjd i AB-kontoret och mera nöjd i cellkontoret. Nöjdhet hos olika yrkesgrupper. Chefer, supernöjda. Handläggare, myndighet. Nej, nej. De här samverkar, möts, har spontana möten. Det är jätteviktigt att man ser varandra. Här, koncentrationskrävande uppgifter. Komplexa som ska hålla i domstol. Arbetar man hemma? Jag var snabbt tvungen att leta rätt på resultaten när jag hörde frågan. Och det ser man alltså, AB-kontoret. Det ser man att det ökar. För man kan inte utföra sina arbetsuppgifter på jobbet. Vilka faktorer har betydelse då för att man blir nöjd eller inte nöjd? Chefer som behöver vara idérika, mer arbete i grupp och på möten, spontana möten upplevs viktiga, fler möten utanför kontoret, upplevd förändrad produktivitet med föreflytt. Man blir alltså mer produktiv. Ja, upplevd oförändrad, precis. Alltså man blir, men här blir man mindre produktiv. Handläggare på myndigheten som har mer datorarbete behöver vara fullt koncentrerad, koncentrationskrävande enskilt arbete med nära kollegor. Man har tinnitus, besvär med långvarig stress, psykiska besvär. Då är man inte nöjd alltså, om man upplever sin produktivitet sänkt också. Det vill säga, det vi trodde att ålder och kön skulle ha betydelse för variationen i hur nöjd man är eller om man upplever sig produktiv kom helt på skam. Utan det är vad man gör. Inte ålder, inte kön. Inte äldre, ovana IT-användare. Utan vad man gör. Om du får välja fritt då? De som jobbar på cellkontor vill jobba i cellkontor. Vissa vill jobba i delat rum eller litet kontorskansli, men man vill absolut inte jobba där. Här är det 50-50. Man vill inte flytta tillbaka till cellkontor. För AB-kontoret stödjer mig som chef i mitt utövande av arbetet. Jag kommer ut i kontorslandskapet och jag ser mig omkring och upptäcker andra människor som jag behöver ha kontakt med. Och jag behöver alltså bara reagera på ett stimuli. Ja, jag ser chefen för tillväxt, men gud så bra. Och jag behöver inte ha det liksom mentalt och aktiverat i arbetsminnet att jag måste skriva mejl till tillväxtchefen. Utan det kommer jag på när jag går ut. Det vill säga det underlättar arbetet. Det vad heter det nu? Ta bort belastningen på de exekutiva funktionerna och arbetsminnet. Medan om det är så att man då jobbar med vara handläggare myndighet, då blir jag störd. Jag kan inte göra mitt jobb. Och det här är ju inga egentligen, vad ska man säga, revolutionerande resultat. Forskning inom kognitiv psykologi har i 40 år vetat att människans arbetsminne är ganska crappy. Det är uselt med det. Vi kan hålla 7 plus minus 2 bits av information i huvudet samtidigt. Det är inte mycket.
Vi är inga datorer. Så det här är inte märkligt. Vi vet också att tal är det som stör mest. Det är heller inga nyheter inom kognitiv psykologi. Inom arbetsorganisationspsykologin så har vi predikat, tror jag, 40 år. Gör en arbetsanalys. Vad kräver jobbet när du rekryterar, när du bygger om, när man gör en organisationsförändring? Nej. Nej. Och de här vill vara då i AB-kontoret och de här vill vara i cellkontoret. Någon sak som kommer fram i intervjuerna, det är ju det att, men om jag nu har varit, vad heter det nu, långtidssjukskriven för en utmattning i AB-kontoret, om jag ska ha ett eget rum, då syns jag för alla 230 anställda. Och de kommer att börja fråga, varför ska Greta ha ett eget rum? Nej, jag vill inte exponera mig för alla 230 pers på det sättet. Så jag kommer istället 7, tar ett eget rum och sitter där hela dagen. För då kan jag göra mitt jobb, för jag vill göra mitt jobb. Jag är lojal, jag har en arbetsglädje. Men jag fixar inte det öppna landskapet. Speciellt inte om jag har varit eller i AB-landskapet. Vi såg inga signifikanta effekter på hälsa. Och för att liksom koppla då till Susanna. Hälsa tar tid. Alltså vi ser förändringar, men de är inte signifikanta. Man upplever alltså... ni ser, det är jättesmå förändringar här. Det rör sig om... några delar på en enhet, tiondelar. Men lite ökade koncentrationssvårigheter, lite ökade besvär från nacke. Men här har man också mera huvudvärk i cellkontoret. Inga entydiga resultat, för hälsa tar tid. Hälsoeffekterna tar väldigt lång tid. Vi ser heller ingen förändring i självskattad hälsa. Och det här är ett fantastiskt mått, självskattad hälsa. För det predicerar mortalitet och morbiditet. Så har man en personal som skattar sin hälsa lågt, då är det illa. Samhörighet dock. Lokalerna minskar möjligheten att ha kontakt med den egna arbetsgruppen. Och det är signifikant. Lokalerna underlättar kontakten mellan olika grupper. Och det är ju väldigt fint om det är så att min primära arbetsuppgift är att jag ska samordna människor från olika enheter. Men om det är så att jag jobbar där det viktiga är att vi ska, inom gruppen liksom ska ha en gemensam praxis, då är det ingen bra. Fysisk aktivitet. Vad ser man på det? För en av grejerna som man pratar om med det här med att ha aktivitetsbaserat, det är att vi ska röra oss mer, eftersom att sitta är det nya röka. Ja, vi måste införa aktivitetsbaserad kontorsmiljö så att vi rör oss mer. Ja. Så, någon är det så här att i Övik, där går man alldeles förskräckligt mycket. Både i cellkontoret och i det övriga. Och man motionerar något alldeles förfärligt. Det är så här att i Övik så... Det sticker verkligen ut, så vi kan egentligen inte prata om det. Det finns en Öviks-effekt som vi inte riktigt förstår. Det är ju trevligt. Det är väldigt bra för de som jobbar där. För det indikerar att de kommer att hålla. Så det är fint. Mm. Men det som var ett väldigt slående exempel, nu är en dålig bild här, det är ju dumt. Men alltså trappan använder man i det aktivitetsbaserade kontoret därför att den är ljus och trevlig i förhållande till den där man känner sig lite halvt klaustrofobisk. Så här går man. Och det här är en tydlig interaktion mellan människan och rummet. Bra rum som är ljust, upplevs tillgängligt, säkert. Ja. Då är man där, men mörkt och obehagligt, lite så här, vem kan stå där bakom? Nej, dit går man inte. Det här då är resultaten från fokusgrupperna, relationer och kultur. Fikat blev jätteviktigt.
Det var då vi samlades. Det var då vi gick igenom dagen. Det var då vi, vad heter det nu, stämde av hur vi fattade beslut, etc. Anpassa miljöerna istället för att man ska sitta och bråka på. Alltså det var ett exempel. En jättetrevlig soffa som stod alldeles utanför ett fikarum. Och den var placerad på ett sånt sätt så att man pratade in i arbetsbås. Ja, och då var man otroligt irriterad från ledningssidan. Varför sitter de och stör på fikat och pratar högt? Vi har ju regler. Ja, och då är det så här att människan interagerar med sin miljö. Det finns ett begrepp inom miljöpsykologin som heter affordance. Alltså att miljön erbjuder grejer. Vad erbjuder en soffa? Va? Prat och skratt. Då använder man den till prat och skratt och fika att det är viktigt. Flytta soffan istället för att gnälla på hur de beter sig. För folk kommer att prata och skratta vid fikat. För det är så vi är. Vi är sociala varelser som inte fungerar enligt vårt antagande om den rationella människan. Jag vill bara fråga er så här. Hur många av er här gör aktiva val när det gäller premiepensionsfonden? Upp med en hand. Alla andra borde. Jag gör det inte. Jag vet att jag bör. Därför att människan är inte logisk, rationell och koherent. Vi gör det som känns bra. Ja, vi är logiska och rationella också. Ni var ju några stycken som pensionsspara. Eller så gillar ni det. Ni tycker det känns bra. Ja. Men alltså, vi är både och. Och i de här, när man gör såna här grejer så går vi in med den här myten på något sätt om att jo, men vi behöver nästan inte alls varandra. Vilket är helt fel. För vi behöver varandra så in i bängen. Man måste göra organisatoriska anpassningar för att fixa skamspel inom gruppen, fredagsmöten. Och det här är en ledarskapsfråga. Ledningen måste ha koll på det här och fixa det här. För det ligger i linje med vad föreskriften organisatorisk och social arbetsmiljö säger. Stödjande resurser. Överhörning och lyhört. Hörde en historia när de hade fått tag i ett telefonsamtal från Försäkringskassan och satt på toaletten. Men gud vad du har dålig, bara spola ur rören. Ja, det är så dåliga linjer här ibland. Vad heter det nu, kommunen? Hon kunde ju inte säga att hon satt på toa. Men hon var tvungen att, vad heter det nu, ta det här samtalet. Och det var ju en människa med långtidssjukskrivning som skulle diskuteras. Och alla hörde henne. Så hon gick in på toa. Och olika kulturer och olika regler på hemvisten. Regler efterfrågas. Och då blir det svårt att leda. För när får jag säga till? Om jag nu är chef för tillväxt och så sitter ekonomiavdelningen och flamsar. Får jag säga till dem? Om jag säger till dem, vad kommer ekonomichefen att säga till mig då? Om jag och ekonomichefen redan är i luven på varandra, vi har en konflikt. Då kommer jag inte säga till. För någon måste säga till. För människans beteende styrs av konsekvenserna av beteendet. Vet ni, vi skulle inte behöva ha en enda polis i hela Sverige. Vet ni varför? Ja, inte hela världen. Vet ni varför? För att det finns en lag. Och det är stimuli. Det säger hur vi ska bete oss. Men inte gör vi det ändå. Vi gör inte det. Vi kommer inte att köra 30 förbi en förskola om vi är sen på morgon till jobbet. Då brassar vi i 70 om det inte står en polis där. Eller hur? Så det måste finnas någon som säger till när vi är fel. Och finns det inte det, då kommer inte det här att funka. Jag ber om ursäkt, men det är så här det är. Om man ska leda och arbeta i det här kontoret, då
måste man vara tydlig. Jag vill att du. Man måste ha armbågar så jag verkligen kan sätta mig ner på den här platsen om jag nu behöver den. För att jag ska ta det här känsliga samtalet 1:00. Och jag behöver ett stängt rum. Om jag är snäll och försiktig, då kommer jag inte att göra det. Vilket stöds av forskning av Aram Sedig som visar i sin avhandling att de snälla far illa i de här miljöerna. De snälla, lojala, arbetsamma som kavlar upp ärmarna, som gör jobbet. Man måste vara målinriktad och fokuserad. Alltså det ställer oerhörda krav på de exekutiva funktionerna. Vilket vi vet i forskningen, när vi har fått en utmattning, då blir de begränsade. Vi måste kunna vara kommunikativa och prata som bara den. Alltså att vara introvert, det gör sig ingen besvär. Nej. Vem äger Sam och Osa? Vem gör arbetsmiljöronden? Ska husråden göra dem? Är det samverkansgruppen? Alltså det här massor med svar som vi har fått. Nej, det borde personal. Personal borde ta skyddsronderna. Det är ju personals fråga. Nej, nej. Jag vet inte riktigt. Det här är ju inte min korridor. Jag vet inte vem som ska göra skyddsronder. Har vi skyddsronder? Nej, jag vet inte. Vi har nog inte haft någon skyddsrond. Och så blir det bara otydligt och alltihop. Och så struntar man i det där, fortsätter man att jobba. Och så går man hem när man inte orkar något mer. Processutvärderingen visade att man gjorde en superbra riskanalys i Övik. Alltså den var så fort det blev något jock så tog man fram den. Och det är nog grunden till att de faktiskt har varit så himla framgångsrika. För det har de varit. Man samverkade med alla facken och arbetsmiljöombuden. På regelbunden basis, en gång i månaden, gjorde man en egen samverkansgrupp för det här. Så man jobbade stenhårt med delaktigheten. Man hade ett personligt engagemang. Det här är ju en individfråga, alltså, vilket egentligen då inte ska vara. Men det var det, därför att projektgruppen var så otroligt engagerade, som var outhålliga. Och man jobbade också med den psykosociala arbetsmiljön. Det som var försvårande var oklart mandat och kompetensbrist hos den här projektgruppen. De kunde implementering. De kunde inte organisationsförändring. De var duktiga på konsult och service. De gjorde det fantastiskt bra. Flyktingvågen kom och på de förvaltningar där det fanns konflikter, där det var dålig psykosocial arbetsmiljö, där gick det dåligt. För där det skaver det ännu mer vid en organisationsförändring. Och det spelar ingen roll om det är aktivitetsbaserat arbetssätt eller work, eller vad heter det nu. Att man har en väg in eller vad det är. Där det skaver det ännu mer. Chefskontor. Inte för kognitivt krävande arbetsuppgifter. Det var arbetsuppgiften som hade betydelse, som predicerade nöjdhet och produktivitet. Problemet som kom fram var kognitiv. Psykisk ohälsa och stressrelaterad utmattning föredrog arbete i cellkontor. Planera rätt. Gör rätt. Det är faktiskt så att det är mycket enklare och billigare att sudda än att riva. Som arkitekt, tänk på det. Det är billigare att sudda än att riva. Och det är ju också de som beställer alltihopa. För att man... Arbetsuppgifterna och individuella behov. Alltså det här kan funka jättebra. Men gör de stödytor som behövs? Vad behöver vi för stödytor? Har vi inte de stödytorna? Ja, men gör om då och ta kostnaden. För det kommer att kosta mera pengar sen. Ja. Alltså vi byggde ju inte. Alltså, det var så här, förstår du.
att det var, ett av problemen var oklart mandat. Så om det var så att chefen för en förvaltning ledde det här och så behövde chefen för en annan förvaltning mer personal, vem skulle då fatta det beslutet att de här skulle in? Det är förledande lätt att flytta in i en sån här miljö. Du behöver bara en ryggsäck. Så det blev ju ett krig också. Vem är det som bestämmer egentligen? Så plötsligt så hade man hade dimensionerat för 180. Och sen blev de 230, oklart hur det gick till. För det var ingen som ägde frågan. Veta vad de gör också, vad är det för aktiviteter de har varje dag. Ursäkta, nu måste du prata bättre. Förlåt. Jo, gjorde man mätningen utifrån de här 150 eller 230, hur du sa, vilken typ av aktiviteter de har om dagarna? Ja, men, ja, så man, eller bara man antalet gjorde människor? Man gjorde någon form av behovsanalys, men oklart egentligen hur den hanterades och vem som egentligen bestämde. För okay. Att det var så här att först skulle politiken in dit och sen så, nej men de skulle inte dit och sen så skulle de dit. Och först så skulle någon dit, någon för, och sen, ja, sen skulle de inte dit. Och de som skulle vara där inne, de skulle ha mest externa kontakter, men sen kom personal dit. Ja. Och upphandling kom dit och det var inte bra. För upphandling har absolut sekretess. Det var inget bra. Nej. Nej. Så man måste tänka på. Jag skulle ju vilja, om det nu så att det finns folk här som tänker sig att vården ska in dit. Jag skulle vilja att Socialstyrelsen gjorde ett yttrande om vad patientsekretess egentligen innebär. Är det okej att jag som läkare sitter och gör ett diktat bland andra läkare som inte har med patienten att göra? Va? Ja, men alltså Socialstyrelsen ska inte ducka för den frågan. De ska ta den. Ja. Jaha. Du har rätt lärare någonting. Ja, då är vi där och då så här det finns en liten sån rapport och det här är väldigt fina bilder från Höga kusten och skogsbad och hund är bra för psyket. Tack. Då har vi kanske fler som vill ställa frågor. Ni vill inte se på hunden Sally. Hon är jättegullig faktiskt. Ja, det är dottern också. Vart vill du? Där. Men så det är ju så här, det här går inte att säga om det är bra eller dåligt. Det är säkert superbra, eller det är jättebra för rätt sorts jobb. Hej. Hej. Hur fick du till, eller du, men hur fick de till bra samverkan mellan fack och arbetsgivare? De jobbar jättehårt med det. Och de hade alltså en förankring alltså hela vägen alltså mot universitetskommundirektören och så vidare. Alltså det fanns en vilja från ledningshåll att ha bra samverkan. Så det, ja, så det är ju en ledningsfråga. Mm. Får jag ställa en fråga? Ja. Ett av de första diagrammen som du visade på nöjdhet så hade nöjdheten gått ner bland de som jobbade på aktivitetsbaserat kontor. Men de hade lite högre från början, var det inte så? Vad kom det sig? Alltså det såg vi också. Och det måste man ta med i beräkningen här. Att de som stannade i cellkontor, det var i första hand välfärdsförvaltningen. Och de var nog kanske lite mer slitna redan innan. De hade sämre självskattad hälsa redan innan. Alltså en ganska trött arbetsgrupp. Ja. Arbetsuppgifterna är ju centrala då. Absolut. Ja, så då har vi det där igen. Alltså. Mm. Vad är det man pysslar med och vilka förutsättningar får man för det man pysslar med? För de allra flesta människor vill göra ett bra jobb. Hej, jag är lite nyfiken på
Den här skon som du pratade om som behövde slipas ner lite. Kan du ta lite mer om den? Ja, men alltså det är så här att människan är en kognitiv och relationell varelse. Vi behöver social samvaro, vi behöver goda sociala relationer och så vidare. Såna, vi är inte maskiner som har ett oändligt stort arbetsminne. Vi behöver ställtid bland annat. Och sådana är vi. Och det här kan vi gilla eller inte gilla. Vi väljer. Och om vi säger, men sådär, det är ingen bry sig om. Det var någon fjonig psykolog som håller på att fjanta om den där skitidén. Alltså, så nu gör vi så här i alla fall. Va? Då kommer man att pressa in verksamheten i någonting och människorna i någonting som inte passar. Och då blir man sjuk och får lägre produktivitet och får lägre kvalitet det man gör. Välj. Välj en bra sko eller ta en pumps. Men det här så jag menar. Ja, och det är liksom det här. Alltså det, jag vill vara så vansinnigt tydlig med att det här är ett val. Ett beslut man fattar. Och ja, man kan fatta alla. Alltså ett aktivitetsbaserat kontor, det är en social konstruktion. Någonting som vi hittar på. En naturlag, det kan vi inte komma. Alltså ska jag släppa den här, då faller den neråt. Vi skulle bli oerhört förvånade om den drog iväg åt det hållet. Ja. Då har vi en fråga här. Ja, du tar upp att det är viktigt vad man har för typ av arbetsuppgifter. Ja. Att det är viktigt då för arbetstillfredsställelsen och så. Men något som jag reagerade på när du pratade var mycket det. 180 respektive 230. Att man dimensionerade för 180 men det var 230 som flyttade in. Mm. Och jag ringde nämligen upp till Örnsköldsvik och pratade med en kille där på personalavdelningen. Det var halvvägs in i det här projektet. Och då var han väldigt tydligt till mig i telefon att det här blir för trångt. Ja, det blir för trångt. Och för mig, som jag har gjort ganska mycket benchmark, och det är ofta det som jag bedömer är det stora utmaningen eller felet som man gör när man bygger aktivitetsbaserat, att man bygger för trångt. Ja. Och det skulle jag gärna vilja, om du kommenterar det lite granna, vilken inga, effekt. Alltså siffror. Jag kan inga siffror. Jag vet ingen cutting point. Det har jag ingen aning om. Men det finns ju, om jag säger så här, om personalen upplever att det är för trångt, då är det för trångt. Fråga dem. Ja. Men det finns inga forskningsresultat på detta, för alltså, jag på lekmannanivå då, alltså alla benchmark jag har gjort, så är det ju, det är nästan 99% när man är besviken med aktivitetsbaserad lösning, det är att vi har för lite platser ifrån att det är många personal vi är. Och jag kan inte svara på det, för åsikt. Att det är så här, om vi ser nu Övik så här, man hade samhällsbyggnad och där behövde man stora ritbord och kartor och hit och dit, och så sen så hade man personalavdelningen och så alltså tillväxt och ja, så man behöver ju så mycket olika grejer. Det är ju som att man stoppar in fem olika företag i samma hus och säger samsas. Så att jag kan inte säga någonting om det, utan jag menar på att du måste ha en dialog med de som jobbar i vad de behöver. Fråga dem, är det för trångt? Då är det för trångt. Anita, ja. Man kan fråga dem, man kan också göra en enkät. Och det, om du kommer ihåg, framgångsfaktorer är ju det här att man har mätt sin egen arbetsplats och frågat sina medarbetare. De är specialister på de lokalerna som man jobbar i. Vad är det som funkar där, vad är det som inte funkar? Man kan också göra en så kallad beläggningsberäkning några veckor, kanske en viss period under året och några veckor under en annan period, och se hur mycket är våra medarbetare på plats en vanlig arbetsvecka. Då får man också en liten, ett estimat hur mycket plats vi behöver på vårt kontor. Så istället för att gå på genomsnitt så kan man ju skräddarsy sin egen modell. Ja, alltså, för jag menar till exempel då, ta samhällsbyggnad. Om man då ska göra en beläggningsberäkning på vintern eller på sommaren, då får man helt olika tal. För på sommaren är de ute och mäter. Då är de inte där. Och på vintern sitter de inne och ritar. Så att det finns en säsongsvariation också som man måste ha hänsyn till. Då Anita, får vi tacka för detta. Och så ska jag lämna plats för Ann-Marie Hultberg. Under rubriken När trender styr och forskning pågår.
Varsågod. Ja. Då låter det som jag ska prata om trender. Men egentligen så har vi väl blivit överens här idag om att det är rätt mycket trender som styr. Och det vill ju inte vi forskare, eller vi forskare, jag är ju själv utvecklingsledare så jag är mer praktiker än forskare. Men i ett sammanhang där vi har till uppgift att föra ut den kunskap som finns så att den faktiskt ska komma till användning. Och då är det ju ett dilemma inom allt som har med arbetsmiljö och hälsa att göra. Att vi, det är inte det att vi vet för lite, utan vi har väldigt mycket kunskap, men likväl så gör man på ett annat sätt många gånger. Och det kan bland annat bero på trender. Ja, så jag ska borra lite i hur det kan gå till. Lite berättelse. Här finns vi, Institutet för stressmedicin, som då är en forskning- och utvecklingsenhet inom Västra Götalandregionen. Och redan när vi startade för 15 år sedan ungefär så fick vi till uppdrag att vi dels skulle ta fram ny kunskap kring stress som fenomen och hur man kan hjälpa patienter att komma tillbaks i arbete och en bra livskvalitet. Men också för att försöka få stopp på den här snöbollen som har stress. Och mycket handlade om arbetsmiljön och Västra Götalandregionen som arbetsgivare. Och då var uppdraget inte bara att bedriva forskning utan också att se till att den forskning både som vi tar fram och som finns inom fältet att det kommer till användning så att Västra Götalandregionen kan vara en förebild när det gäller hälsofrämjande arbetsplatser. Och det är egentligen bakgrunden till det jag ska berätta om idag. Därför att vi har alltså två olika uppdrag där det ena handlar om det vi håller på med idag med arbetsmiljön och det andra kring patienter och stressrelaterad ohälsa. Och på olika sätt genom att vara med i olika utvecklingsarbete som det jag ska berätta om eller bara genom att hålla föreläsningar och liknande och till forskning så jobbar vi då som stöd, som kunskapscenter. Det här är då Nya regionens hus som ligger, om ni vet, alldeles bakom centralstation. Mitt i den här jättebyggarbetsplatsen som finns. Och där alldeles före sommaren så flyttade då 1500, ni hörde rätt, 1500 medarbetare i VGR in. Och de kom då från 20 olika adresser på stan. 15 olika förvaltningar och bolag. Ett halvår innan så skedde motsvarande, om än inte i lika stor skala, i Skövde. Och då var det 12 förvaltningar eller bolag och 400 medarbetare. Så totalt så är det ju nästan 2000 medarbetare som under kort tid har samlokaliserats och valt ett aktivitets eller där det är bestämt att det ska vara ett aktivitetsbaserat arbetssätt. Och varför? Ja, det är ju det här som är lite spännande då. För det är ju inte så att det står i beslutet att nu gör vi det här för det är lite trendigt. Nej, det gör det ju inte. Och det behöver ju inte vara att det är fel det som står här. Men det är viktigt att fundera över syftet och hur den här första beslutsprocessen går till. Och då var ju ett viktigt skäl. Man ville flytta samman de här olika förvaltningarna och bolagen som satt på olika adresser till ett ställe. Just för att göra det tydligare att egentligen är ju Västra Götalandregionen är ju den största offentliga arbetsgivaren faktiskt i Sverige. Det är en fantastisk koncern att jobba inom med 56 000 medarbetare. Men ändå så är det som om det är väldigt många olika företag kan man säga. Så att en idé var ju att det skulle bli en mer sammanhållen koncern. Och att huset som mötesplats skulle hjälpa till, skulle bidra med det. Både här och i Skövde förstås. Men också att effektivisera. Både vad gäller lokaler och miljö. Och här har vi ju pengaspekten. Alltså man trodde att genom att vi nu säger upp alla de här olika hyreskontrakten på stan. Och får
Det nya regionens hus i Göteborg ägs av Västra Götalandregionen och det andra hyr vi. Men i båda fallen så finns det en förväntan att det ska innebära både med flytten och med att man också minskar ytan. För det gör man ju eftersom man utgår ifrån att det troligen så kommer inte vara lika många på plats. Det är vad man har sett och det är ett skäl till varför man inför aktivitetsbaserat som Susanna sa. Men också att man vill spara på miljön. Och det är en viktig aspekt i det här sammanhanget. Där man medvetet då, dels så ligger man ju bara ett stenkast ifrån centralstation. Man gör inte möjligt att åka bil dit, kan man säga. Tycker jag är jättebra. Cykla går bra. Man gör det däremot väldigt möjligt för att cykla. Och man har i det här husen, jag har inte varit i Skövde än. Men i Göteborg har jag varit många gånger i huset och ser, alltså det ger ett intryck av att vara väldigt nytt och fräscht och modernt på alla sätt. Och så vet jag att i det här huset så finns det 60% av möblerna är återvunna. Och det måste jag erkänna att det blir jag lite stolt över som medarbetare i Västra Götalandregionen. Därför att det sänder tydliga signaler när det gäller hållbarhet. Både för miljön men också om de skattemedel som ska gå till välfärd. Så det är ändå ett medvetet tänk vad gäller effektivisering. Både vad gäller ekonomi och miljö. Och sen så har man då stuckit ut hakan och sagt att man vill bli Sveriges bästa offentliga arbetsgivare. Och det innebär inte att man är det nu, men att man har den ambitionen. Och det bygger ju på då att vi som arbetar i regionen ska tala väl om vår arbetsgivare. Och det gör vi först om vi har en bra arbetsmiljö. Man ska alltså kunna attrahera unga som kanske då är vana vid att jobba aktivitetsbaserat ända sedan de föddes. Men också, eller gick skola i alla fall. Men också vi som då är lite äldre, närmare oss pensionen, ska också trivas och kunna göra ett bra jobb. Så det här är liksom vad man trodde och ville med projektet, kan man säga. Och då så var det så att man 2015... så tillsatte man en arbetsgrupp som skulle ta fram ett principbeslut för administrativa miljöer i Västra Götalandregionen. Och i den ingick då vi från ISM och vår interna företagshälsovård och många andra förstås. Mycket klokskap som under ett år tog fram ett principprogram där det beskrevs hur ska man jobba på ett bra sätt för att komma fram till en mer modern arbetsmiljö, administrativ miljö. Och i det sammanhanget så tog vi fram den första sammanställningen av vad forskningen säger. Och det var inte mycket 2015, ska jag säga. Det är verkligen så att det har hänt mycket på de senare åren. Ja, programmet var klart i slutet på året 2015. I februari 2016. Så fattade då regionfullmäktige ett beslut om ett principbeslut om att samlokalisera olika förvaltningar och bolag till då nya regionens hus i Göteborg. Och att man där skulle ha ett flexibelt arbetssätt. Man använde inte ordet aktivitetsbaserat, men man beskrev innehållet som ett aktivitetsbaserat, om man säger så. Och då var ju faktiskt principprogrammet som skulle bli till riktlinjer ännu inte antaget. Och det gjorde det först i slutet på 2016. Och den resan som var under 2016 kan jag väl sammanfatta med att den var lite slingrig och lite otydlig. Och i den där någonstans så var vi rätt besvärliga från ISM, för vi tyckte inte riktigt att man gjorde så som... Det var liksom ingen mening med att ta fram ett principprogram, tyckte vi, när man ändå hade bestämt sig att det skulle vara aktivitetsbaserat. Det var väl det som var ett budskap. Men när då beslutet kom,
när regiondirektören fattade beslut i november om att anta riktlinjerna. Och så sa man samtidigt då att man ska göra en noggrann behovsinventering utifrån olika verksamheters behov. Och när närvaron varierar och det passar för den verksamhetens behov, så ska man ha ett aktivitetsbaserat arbetssätt. Så alltså ett principbeslut om att det ska vara aktivitetsbaserat, men med vissa förbehåll kan man säga. Och i början här då så satte det igång man riggade en projektorganisation och styrgrupp och så vidare. Och man började att planera. Och det som vi hade skickat med i det här principprogrammet, det var att vikten av att först ska man göra en behovsinventering. Och utifrån det ska man välja kontorstyp. Och det kan man ju säga, det var redan kört. Men man gjorde en behovsinventering. Man hade en konsult som var inne och gjorde en sån inventering. Men man gjorde det lite efterpå kan man säga. Sen så ett annat medskick var att det är viktigt att involvera företagshälsovården tidigt i processen. Och det missades här under det här året där vi åkte lite så här i kurvor kan man säga. Så var man bildade hyresgästråd och det fanns en facklig referensgrupp och i den satt företagshälsovårdsrepresentant. Men inte det här att man faktiskt hade med företagshälsovården för att granska ritningar och när det gällde inköp av inventarier och så vidare. Men 2017 på våren så kom en projektledare som då tog ett omtag kan man väl säga när det gäller projektorganisation och framförallt när det gällde förändringsledning. Och då blev vi kontaktade på GSM och det ledde till att vi då bildade en grupp med mig från GSM och en från vår företagshälsovård, en arbetsmiljöingenjör, en ergonom och en psykolog till stöd i den här processen. Och i början på 2018 så gjorde jag då en revidering av den här sammanställningen av forskningsläget som sedan har reviderats två gånger till och är på gång igen. Och det var just för att med det här liksom försöka nästan dammsuga vad finns det för kunskap för att det ska kunna, jag vet, det är inte färdigt. Vi kan inte svara på frågan som är rubriken på dagen, liksom, bra eller dåligt. Men vi måste använda det bästa kunskapen i det vi gör nu. Det var utgångspunkten. Och jag sa att det kom en projektledare som gjorde ett omtag när det gäller förändringsledning. Och det har alltså varit en hel del aktiviteter av olika slag för att stödja förvaltningarna i deras förändringsarbete. Så det har varit olika seminarier och det har varit chefsdialoger, vi har ambassadörer och så vidare. Och i allt det här så är både företagshälsovården och jag med den här kunskapen i botten så att säga med till stöd i det arbetet då. Och till stöd i arbetsmiljörelaterade frågor som dyker upp överhuvudtaget. Det kan vara hur ska man göra skyddsronder nu till exempel när vi har ett nytt arbetssätt. Och ja, nya förutsättningar överhuvudtaget. Och det är också stöd efter inflytt. Men vi märker det. Att det straffar sig att man inte har med företagshälsovården från grunden. Det är flera saker där jag då hör mina kollegor på företagshälsovården beskriva. Ja, men det blir så därför att det är de här kontrasterna med ljuset och då blir det så. Ja, och de här stolarna de borde inte vara där. Visst, det går att rätta till. Det gör det. Mycket går att rätta till. Men det är onödigt. Så det är bättre. Ha med företagshälsovården från början. Det måste jag få skicka med. Så, men det har också varit ett stöd att företagshälsovården har funnits på plats i samband med inflytt. Där ergonomer har gått runt och även arbetsmiljöingenjörer har funnits. Och kunnat gå runt och hjälpa till när man har fått hjälp med att ställa in och så vidare. För det är ju en sån sak som man skickar med apropå ergonomi.
att det kräver mer av mig som medarbetare. Alltså det här självledarskapet, det handlar också om ergonomi. Och man har också gjort då korta filmer som man kan använda för anpassning. Så här finns länkar sen som ni får i presentationen som ni kan kika på som exempel. Sen är det också så då att vi har, efter diskussioner under det här året med resan, så blev det ändå så att vi kom fram till att det skulle göras ett forskningsprojekt där vi nu då bedriver följeforskning på det här gigantiska caset. Och syftet med det då är att utvärdera effekterna på arbetsmiljö, produktivitet och hälsa. Och det är alltså i form av följeforskning av det förändringsarbete som pågår. Och där vi jobbar väldigt interaktivt är vår ambition helt enkelt. Med hela det förändringsarbetet som pågår, som regionen ansvarar för, så bedriver vi forskning parallellt. Och det gör vi i samarbete mellan ISM och Chalmers och Västra Götalandregionen då förstås. Det har gjorts en enkät före där vi har då varit med och gett stöd när det gäller frågorna. Men själva enkäten ägs av Västra Götalandregionen som nu använder den för att följa upp och anpassa under tiden. Men vi ska beforska utifrån det också. Och det är samma som Örnsköldsvik då, att det är före, sen är det 6 och 18 månader efter flytt. Och vi ska också göra fokusgruppsintervjuer och skuggning och så vidare. Och Maral, var sitter du? Måste vinka där, alldeles framför mig. Maral Babapour, här från Chalmers, har vi också rekryterat ISM. Som en av forskarna i gruppen och som koordinator för hela forskningsprojektet. Så vi är precis i startgroparna. Hur kul som helst. Ja, då är ju frågan, vad säger man om det aktivitetsbaserade? Vad betyder det för arbetsmiljö, hälsa och produktivitet? Och nu kommer ni att märka att det här är saker som ni har hört Susanna säga i det här fallet. Och sen Tobias, och ni kommer att märka det på Anita, har sagt också. Men jag hoppas kunna knyta ihop det avslutningsvis. Och det viktigaste är ju egentligen det man då kommer ihåg. Det är det man tar med sig hem. Och som man förhoppningsvis kan ha i bakhuvudet när man behöver använda det i praktiken. Så det kanske kan vara någon nytta med ändå. Och det Susanna tog upp alldeles inledningsvis, det var ju den här Engelens översiktsartikel som beskrev 17 olika studier kring aktivitetsbaserade kontor. Och där man sa då att det finns positiva samband när det gäller kommunikation och interaktion allra starkast. En växande evidens beskriver man det som. Och det finns, men det finns också viss evidens när det gäller samarbete. Att man ser ett samband med att man är positiv till att man kan kontrollera tid och plats och nöjd med arbetsytan eller kontorsmiljön, kort sagt. Men att det är ett negativt samband när det gäller avskildhet och koncentration. Och sen är det lite mer tvetydigt då när det gäller hälsa. Och man lyfter bland annat upp det här med trötthet och utmattning och tar som ett exempel att det finns en studie som pekar på ett negativt samband när det gäller det här ABV kopplat till hälsoeffekter i form av trötthet och utmattning. Och två studier där det inte är någon skillnad som ett exempel. Och deras slutsats är att ABV, aktivitetsbaserat, kan vara ett koncept som innebär fördelar ur arbetsmiljösynpunkt, om det införs med lämpligt stöd från ledare och organisationen. Och det här tycker jag är så viktigt att skicka med, att visst, det är fokus på det aktivitetsbaserade arbetssättet här idag. Men det är ju många här som säkert då, ni är HR och ni är skyddsombud och ni har olika chefer, ni har roller som gör att ni har mycket kunskap kring arbetsmiljö i allmänhet. Och all den kunskapen behöver vi ha med oss i det här. Så det är kontexten som spelar en så stor roll.
Vi märker ju också då i den här förändringen när dessa, alla dessa förvaltningar och bolag flyttar in i ett hus, så kanske man gör många andra förändringar på en gång också. Att ett bolag som har varit för sig själv flyttar in i ett hus med olika förvaltningar. Jag menar, bara det är ju faktiskt en stor förändring. Så det kan vara positivt, men det är väldigt mycket om. Så min spaning skulle jag verkligen vilja sammanfatta så att är det bra eller är det dåligt? Ja, det beror på. Det beror på vad man jämför med. Ibland är det så att jag kommer ihåg när det gäller Örnsköldsvik i er rapport så är det, lyfter man fram det att det var inte tillräckligt tydliga zoner. Man önskar sig tydligare zoner. Och det kan ju alltså vara att det är så, ljud transporterar sig ju. Så har man inte tydliga zoner för där det ska vara tyst så blir det ju inte riktigt så som det var tänkt, eller som det blir en lite light-version av aktivitetsbaserat skulle jag vilja säga. Och ibland i dagligt tal inte minst, och när vi jämför vad vi har hört och där gör de si och där gör de så. Ja, då är det ju många light-versioner också som är liksom i omlopp. Men det är ju också så att om man flyttar från ett öppet kontorslandskap till ett aktivitetsbaserat så upplever man många gånger att det är man får en bättre miljö utifrån ljud och att bli störd av det. Och sen har det betydelse när man frågar. Nu var det kort period, som du sa Anita, i en uppföljning när det gällde arbetsmiljö till exempel, hälsa framför allt. Men även när det gäller arbetsmiljö så var det ju så att i den första 6 månaders uppföljningen så var det ganska negativt när det gällde ledarskap och kommunikation och flera ingredienser, det sociala miljön och så vidare. Men sen hade det vissa delar jämnat ut sig efter 18 månader. Och vi kan ju se i Skövdes uppföljning nu efter 6 månader också att det är en hel del som man ifrån regionen måste ta tag i och som man gör. Och då får man se sen hur det blir efter 18 månader. Och det kan ju vara så att det har med vår förändringsresa att göra. Att det tar ett tag helt enkelt att ställa om och hitta ett nytt arbetssätt. Men det kan också ha att göra med att man gör justeringar under tiden. Och det ska man ju göra. Det ingår ju i ansvaret när man gör en förändring. Så även om den studeras, beforskas, så ska man ju inte... Stopp! Vänta! Vi forskar. Nej, utan man måste ju naturligtvis rätta till det som behöver rättas till. Och så är det ju det här, hur väl man har förberett sig, som har visat sig väldigt tydligt, inte minst av Linda Rolfös studier från KTH, som hon har jämfört väldigt många olika verksamheter och sett vilken skillnad det har om man verkligen har gjort läxan rätt, så att säga. Om man har gjort en grundlig behovsinventering. Om ledarna från början är liksom initierar och kommunicerar och är tydliga, stödjer processen så att säga. Och om jag som medarbetare får möjlighet att vara delaktig, ja, då är det också större förutsättningar att jag är mera nöjd när jag sen flyttar in i ett aktivitetsbaserat kontor. Och det här Anita tryckte på, vad man arbetar med. Att det har att göra med där då chefer var mer nöjda. Därför att det gav dem möjlighet till att få de här informella tillfälliga mötena. Medan om man sitter med enskilt fokuserat arbete så upplever man inte att man har lika mycket nytta av ett aktivitetsbaserat. Och så är det här om det bara fungerar som det var tänkt. Och det kan ju dels vara då om det flyttar in alldeles för mycket folk. Så att man kan inte hitta den zon, det finns inte plats i den zonen som jag skulle behöva för just den aktiviteten jag ska ha. Det är ju det som är utgångspunkten. Jag som medarbetare ska välja zon utifrån aktivitet. Och är det fullt där då? För att jag faktiskt måste lämna barnen först. Så fungerar det ju inte i alla fall.
Eller om man inte har gjort läxan så att säga, så att man inte har, ja, man tar en plats helt enkelt. Och där sitter jag, för det är liksom bekvämast så. Alltså jag utnyttjar inte kontorets olika möjligheter. Och det är ju intressant då, just att det var ju en tysk studie som visade på det här, att eller nederländsk, det blir jag osäker. I vart fall, så det man såg då, det var, i den studien var att 68% satt på samma plats hela tiden. Men i den här mindre studien som du refererade till tidigare, så var det ju så att där såg man ändå den svenska, att det var ungefär 29% som satt kvar på samma plats, medan övriga rörde på sig. Och att man då, om man rörde sig lite mer, så upplevde man sin produktivitet högre. Så att, och Maral, du har ju verkligen tittat på det här. Just vad som händer efter att man har flyttat in, och hur ser den anpassningen ut? Hur ser den anpassningen ut för mig som person, där man kan ha lite olika stilar och anta olika strategier, och det kan förändras efterhand, och miljön anpassar till mig, och hur ser det här samspelet ut? Så att här är också en viktig faktor. Hur, ja, blir det som det var tänkt, och om inte, vad behöver vi göra för justerande insatser så att säga, för att man ska använda sig av de möjligheterna? Det gäller ju inte, det räcker ju liksom inte att säga att vi tror att det är väldigt bra, därför att då sätter man sig där och väljer det som ska stödja min aktivitet, om vi inte gör det i alla fall. Så ett sätt att sammanfatta det här är då att det beror på. Men om miljön är anpassad efter de uppgifter som ska utföras, alltså tillräcklig yta, för det här har man tittat på, det har man. Så att det är ändå så att om det har skillnad, man får inte ha för snål yta per medarbetare. Och man får ha en design som gör att man verkligen fredar de tysta zonerna, så att det är tyst där det ska vara tyst. Och att medarbetarna utnyttjar kontorets olika möjligheter. Ja. Kan det vara rätt positivt. Men vi vill ändå skicka med en brasklapp från ESM:s sida i den här sammanfattningen. Att det passar inte alla verksamheter. Det passar inte alla arbetsuppgifter. Och då kan det vara det här som har att göra med enskilt koncentrerat arbete, sekretess till exempel. Och så är det här då, mer forskning behövs. Och som ni hör ju att jag är ju åt praktikerhållet, då kan jag bli fullständigt galen när man säger det här. Därför att det hjälper inte om jag är praktiker och behöver liksom tillämpa det här just nu. Men vi har ett ansvar att använda den kunskap som finns. Så det är heller inget att skylla på. Men det är ett samspel här. Forskarna har ett ansvar att faktiskt dela med sig av det man vet just nu, och att våga säga någonting. Och det tycker jag, det har varit lite trevligt här idag. Det är inte bara jag som har vågat. Utan att man vågar säga saker under tiden. För annars så tycker jag att man liksom lämnar er som praktiker lite ensamma att ta det ansvaret. När det gäller den fysiska miljön så har du ju varit inne på här att det här liksom, det beror på, då är det väldigt mycket det här att man måste freda de tysta zonerna. Och vi vet ju, om vi tänker på krav och resurser som vi ska ha någon slags balans, att inte arbetsbelastningen ska bli allt för hög, så är det just det här med kognitiva krav som är en växande kravbild, kan man väl säga. Att vi ska klara av att arbetsminnet jobbar, vi ska förstå det vi läser, och vi ska kunna koncentrera oss, ha uppmärksamhet, lösa problem. Och om vi då behöver använda mycket av våra kognitiva funktioner till att istället försöka sortera bort ljud som inte hör till det som jag håller på och försöker fatta, ja, då blir det en belastning, och då blir vår prestation sämre och vi blir tröttare. Så visst, man kan vänja sig och man kan hitta olika tekniker, men det påverkar ändå.
Så därför är det viktigt det här med tillräckligt med yta, separata ljudzoner, tillräckligt med tysta rum, platser där. Men det är också det här med avskildhet kan ju handla om att vi behöver liksom avskildhet att kunna vara lite för oss själva också. Eller i vart fall så att man inte har någon som går bakom ryggen hela tiden. Och det är ju, på ett sätt kan man ju säga, både i kontorslandskap och i ABV-miljö så är det lite som att stå på en scen. Och det är ju, ja, det är inte det roligaste att stå så här för 450 människor. Det är inte, vill man ju inte göra varje dag. Nej, men det är ju det här skämt åt sido att vi är olika som personer och vi har olika dagar. Så ibland så måste man ju få möjlighet att kunna välja någonstans där man inte är lika synlig. Å andra sidan kan det vara en poäng i där man vill välja att vara synlig. Många chefer använder det som strategier i ett ABV-kontor att man sätter sig så att man där lätt kan liksom bli haffad och själv kan ta kontakt med sina medarbetare. Och sen är det här kopplat till ergonomi då. Att det bygger på att jag ska själv lätt kunna ställa in min utrustning. Och då måste det också vara anpassat så. Alltså det var ju det här med produktiviteten. Man upplevde att man i den här myndigheten var mer produktiv om man inte behövde använda massa tid till att hitta till nästa ställe. Men också att det ska gå väldigt fort att docka in i en station. Så det ska vara smart teknik helt enkelt. Och jag ska vara kunnig på det. Både teknik och människa här då. Och sen är det detta med att kroka arm med företagshälsovården. För här är det ändå allt ifrån detta med individuell anpassning som man behöver diskutera och hitta former för. Men också det systematiska arbetsmiljöarbetet där man inte bara kan rulla på det vanliga utan man får hitta nya former för det helt enkelt. Och där tror jag att det finns en hel del utvecklingsarbete kvar att göra. Det är lätt att dela upp att man, okej, det är ett hus. Det här huset är uppenbart någonting som vi har gemensamt. Vi har kanske, som för VGRs del, så har man en chefsgrupp som är liksom huvudansvarig och diskuterar det. Och sen så, ja, det, om vi säger ansvaret för organisatorisk och social arbetsmiljö har ju varje chef. Men de här hänger ju ihop. Så att det blir inte bra om man delar på det för mycket. Sen är det så också att, ja, så slutsatsen här då, och nu är jag tillbaka till den här översiktsartikeln igen, så skriver de så här, att arbetsplatser som tillhandahåller tillräckligt och väldesignade platser för enskilt koncentrerat arbete, de lyckas bättre. Och så trycker man på det igen med behovsinventering och att anpassa utifrån behov. Ligger jag till i tiden? Jag har inte riktigt... Ja. Så här har man delat upp det i Nya regionens hus i tre olika zoner och beskriver dem så här. Att i den tysta zonen, där får man inte ha ljud vare sig på dator eller telefon och man får inte gå in och haffa en kollega. Utan ska man ta kontakt där så får man göra det digitalt. I den lugna zonen, där kan man föra lågmälda samtal. Man kan ta korta telefonsamtal, men det ska fortfarande vara en fokuserad miljö, om man säger så. Och så har man då mer av en samarbetszon som det tredje då. Och sen dessutom har man funktionsarbetsplatser som är då tänkt dels för om man behöver individuell anpassning, men också för den som har arbetsuppgifter där man behöver särskild utrustning eller av andra skäl kopplat till funktionen behöver en särskild miljö. Och då har man anpassat det utifrån det. Har man den utrustningen så kan den finnas kvar men flyttas åt sidan lite grann. För när man inte är där så ska någon annan kunna använda arbetsplatsen. Så är det tänkt. Ja. Den fysiska miljön är en sida, men den organisatoriska och sociala arbetsmiljön påverkas ju minst lika mycket. Och det har ju flera varit inne på här idag. Just det här att det ställer krav på ett nytt arbetssätt. Och då tänker jag utifrån det här med våra kognitiva funktioner och
hur vi ska göra för att klara av alla de här stimulin som ändå blir i en sån här miljö. Jätteroligt. Någon sa att jag har ju jobbat länge inom regionen och nu så träffar jag massvis människor i huset som jag inte har träffat på länge. Och det är ju jätteroligt. Men samtidigt så har man ju ett jobb att göra. Och deadlinen har man ju tagit med sig in i huset så att säga. Så det kan ju vara så att i det här självledarskapet så kan jag ta hjälp av att jag faktiskt måste planera min tid. Ofta så håller vi ju på och multitaskar hela tiden och vi läser av mejlen samtidigt som vi gör någon uppgift och så vidare. Och till slut så har vi kanske glömt vad det var vi hade tänkt att göra den dagen, för det har blivit så väldigt mycket annat. Ibland är det så det är, men det kanske inte ska vara så alltid och vi kanske inte blir så effektiva. Så om vi kan styra oss till att i större utsträckning göra de här fokuserade arbetsuppgifterna när vi sitter i den tysta zonen till exempel, om det är det som fungerar för mig. Och sen hålla på med de här lite kortare vid ett annat tillfälle, så kanske vi mår bra av det som personer också, för att det hjälper mig att vara lite mer strukturerad helt enkelt. Så ja, det här behöver ju tränas in och vi behöver ha rutiner för digitalisering. Vi behöver börja med det tidigt, har flera varit inne på. Det kräver ett helt nytt ledarskap och hur de här växer tillsammans, självledarskapet och ledarskapet, ska bli väldigt spännande att följa tycker vi. Och regler behöver diskuteras och följas upp, det har vi sagt också då. Och kommunikationen, jag tycker det är jättespännande det Tobias som du berättar om. Även om det är ett öppet kontorslandskap och inte en ABV-miljö. För då kan man ju tänka att det är ett öppet kontorslandskap och det är USA. Vi behöver inte bry oss om det, att de slutar att träffas i praktiken, utan istället så skickar de mejl eller annat till varann. Eller också kan vi tänka, hur blir det nu för oss här? Och gärna innan skulle jag ju önska att man funderar, hur vill vi ha vår kommunikation när vi flyttar till en aktivitetsbaserad miljö? Och utifrån det, vad kan vi behöva göra när det gäller att förändra mötesformer och annat? Så att vi får den sociala miljön och så vi får den kommunikationen som vi önskar. Så därför är det liksom bra input med den här typen av studier tycker jag. Och sen medskicket som är så tydligt från er, att det är viktigt att se till att det finns möjligheter till individuell anpassning. Och medskicket härifrån och i den här översiktsartikeln betonar man det också, att det är inte självklart att det leder till ökad fysisk aktivitet. Och produktivitet, ja, det finns ju mycket kvar att utforska där, inte minst därför att det i första hand är självupplevd produktivitet som man refererar till. Men det verkar ju vara så ändå att det har att göra med om man kan använda sig av det aktivitetsbaserade kontorets olika möjligheter utan att behöva lägga tid på att leta. Om man har förberett sig så är mycket vunnet, men förändringsarbetet fortsätter även efter flytt. Och sen är det kontexten, så då skickar jag med helt enkelt en ISM-rapport som beskriver hälsa på arbetsplatsen, kunskap och metoder som kan vara till hjälp också i ett sånt här förändringsarbete. Tack. Ja, har vi några frågor? Vi är på övertid eller nästan övertid, säger jag, men det kanske finns. Hej. Är den på? Ja, det var det. Hej på er. Jag kommer från en myndighet där vi har jobbat med det här med aktivitetsbaserat 5 år nu, tror jag, sen vi flyttade in första kontoret. En sån där sak som jag har funderat mycket på, det är liksom, alltså, var tar de här våra mänskliga basbehov vägen i det här? För väldigt många som kommer till mig då och pratar som huvudskyddsombud på den här myndigheten handlar väldigt mycket om att man blir så anonym.
Man blir väldigt ensam. Man tappar sin trygghet. Det var någon av er som pratade just om den här vikten av fikastunder och de här sakerna. Och att inte det kommer per automatik, utan man måste ha en medveten strategi som ledare i det. Är det någon som forskar lite mer på de frågorna, undrar jag? Ja, det har ju varit i många av de här studierna som man har tittat på det. Jag tänker på Örnsköldsvik som har sett på den sociala miljön och såg just till att man konstaterar det, att man har behövt att jobba med det på olika sätt för att få till hur man ska träffas och så. Och det är ju sånt jag hör också när det är mer utifrån erfarenhetsutbyte, hur man hittar olika strategier för det. Man har chattforum och så vidare. Men det gör sig inte själv, så att säga. Så, och lika så utifrån ledarskapet, så att det är en viktig del i att förbereda för det nya ledarskapet. Det här med att man behöver ha tätare avstämningar med sina medarbetare. Och man behöver ha mer konkreta avstämningar så att man blir sedd. För det är ju det här med feedback är ju en väldigt viktig del i hur vi mår på jobbet och gör ett bra jobb också för den delen. Så att det krävs ju en hel del kunskap från ledarnas sida för att möta det här nya arbetssättet. Där har vi en också. Precis där. Jo, jag undrar, när man gör uppföljningen efter en sån här process, 18 månader säger vi, tittar man då på personalomsättning i relation till exempel när nöjdheten går upp? Tänker det lite skillnad på att vara med i förändringen och byta jobb eller komma som nyanställd till en plats som är ett faktum? En bra synpunkt skulle jag vilja säga. Att titta på personalomsättningen, det är ju ett mått så att säga, som man kan ha vid sidan av de här mer kvalitativa och sen vad det gäller enkäter och liknande. Men att just dela upp det lite så, det tar vi som medskick, Maral, eller vad säger du? Tack. Ja, jag tror att det är dags för oss att runda av här. Jag hoppas att ni har fått med er en del tankar. Ni som ska jobba i aktivitetsbaserade sammanhang i fortsättningen. Jag vill tacka Ann-Marie och Susanna, Tobias och Anita. Tack för idag.